Så problem Norrland, slaveri, handelstvång Arvid Lindman, Vargburg, Wallenberg, Demiurg Svea rik, var, men kavajen blev för trång Nobel, kommunism, en Palme-dutt? Jo men visst, kompaniet gick bra hos så såklart Titanic, Guldlisarv, storbolagsförvärv Ivar Kryger, Paris, en lukrativ start Men vem tände elden? Det var inte du och det var inte jag Så vem tände elden som vi försöker att släcka varje dag? Esse, Non Videri, guldtelefonen, Deni Nydal, Margit Sanger, Blant, Parenthood Lenin, Bolshevik, Henry Ford, börspanik, Rockefeller, Trotsky, Trotskij, Stockholmsklubb. Aschberg, Lenin, kommunistisk förgrening, Iver Thord Grey, Astrid Lindgren, vilken grej! ig Heroine heroiner, Raoul, Garin, guldflin, sockerbeta, biologiskt ståhej. Men vem tände elden? Det var inte andra som såg Psyo, stay behind egen milis Bofors, Carl-Gustaf, klirr i kassan av att rusta, lobbyismen rasar hårt, världskrig Men vem tände elden? Det var inte du och det var inte av JFK, låset i Suez, kontrollerad handelstes Terrorism, Stockholmsbyråkratisk globalism, Mossa KGB Jan Guillou, IIB, Red Beam BDS, egna Playboy, charterlistor, frosseri, Åbergs knaseri U137, perestrojkan kommer nu Björn och Benny, Björneborg, Olof Palme, Landssorg Sydafrika, Savias, Jas, egennyttan i extas Swedbank, Black Rock, Nasdaq, SEB, Trump, Putin, Xi Jinping Operation med sting, luftslottet sprängs nu i bitar, kan du se? Men vem tände elden? Ja, men då säger vi väl så att röd oktober. Hjärtligt välkomna till den, ja, ska vi säga mest händelserika månaden i det här folkbildningsprojektet som baseras på en amerikansk stingoperation. Ja, ni kan det där utan till nu, så det är inte mycket att be för. Nej, så är det nog och eh, ja som sagt det är den 2 oktober och det är århundradets eh, party på gång alltså. Ja. <laughs> det är fyrverkerier nu får du tro. Ja, det är 2024 dessutom så ja kära vänner det är onsdag det är piglördag det är dags för ett onsdagsmys. <här> Ja, du. du. Det är så det ja. är. Alltså. Ja. Och först som sist så tackar vi för det mycket, mycket benägna engagemanget, alltså. Det är ju helt Absolut. otroligt det här, eller hur? Vilken utveckling. Och ja, jag fick ett mess här av en förfärad Uh, människa som, som, inte förfärrande människa, utan förfärad. Och, och tyckte det var ju jävligt märkligt det här att det är ingen annan kanal på, ja, typ hela jorden då i princip. Alltså, jag är lite grann X22, men inte så detaljerat. Nej, mm. mm. uh, uh, men det kanske är svårt det här å andra sidan, det ska man inte underskatta. Men, men skitsamma, det, det, bortsett från det så är det ju ingen, det, här i Sverige är det ju ingen alls, alltså. det är bara vi. Det är ju nästan det mest förvånande. Ja eller det mest beklagliga. Det kan ju inte finnas någon i det här landet som håller på med sådana här saker och frågor som inte har hört talas om de fria och dig. Och kanske till och med mig. Ja numera så är det ju, det är perfekt. Mm. Och ändå, var... ändå liksom, antingen har vi ju helt jävla fel och är totalt eller så. Så är det ju inte ja, så. så. <laughs> eller så har vi ju inte det. Och då har ju andra det. Eller fel och fel. Man kan ju inte ha fel i något man inte adresserar. Det går. Nej, köta köta Fitta, liksom. Ah, ja, men felet ligger ju just i att det inte adresseras. Ja, mm. ja det, det är ju lite sådär. Och, och det, är lite det är lite märkligt. Eller så är det ju inte det. Mm. Eller som du sa häromdagen, om inte vi har lyckats få fram någonting värt namnet på ledarsidan inom två år, då sitter vi i hissen på väg söderut med expressfart alltså. Och det håller jag med om. Det är nog alltså. ja, inte helt omöjligt. Nej. Naturligtvis, jag såg, jag såg på Youtube-kanalen, det var ju någon som hade tagit till att nämen hallå, eller ska vi börja rösta nu ett plötsligt på partiet? Men jag sa ingenting om partiet. Nej. Jag sa att det krävs individer som adre adresserar sakfrågor i grund. Ja. Som ja jag... Och som ställer sig till förfogande till officiella positioner för att kunna föra utvecklingen framåt. Och jag sa dessutom att jag inte är helt jävla inne på det. en sån position. Alltså det är jag inte men... Om inte jag och ingen annan. Men liksom. ja. Vem vill ställa upp för det här? Ja, precis alltså. Det, det, det blir mycket... Ja, det det där är ju en väldigt befogad fråga också. I tiden skulle man kunna säga vem gör vad och varför inom politiken. Oh, ja. Det kan man säga aktualiseras rätt så tydligt. Ingen kommer undan politiken. <laughs> ja. Ja, kära vänner, det största av tack naturligtvis. Som Absolut alltid så. för gåvor på swish och på Patreon. Att ni fördjupar på Karl och att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, vad ska man säga? Det... Ja, som det är nu alltså. Tänk om det dubblar. <laughs> Nej, skulle du aldrig kunna? Hur skulle det kunna göra det? Ja, men Tänk alltså... om det tripplar? <laughs> ja, jag vet inte. Right. Ja, då blir det övermättning. Mm. Mm. Ungefär som med luftrumsförsvar och sådana här grejer. Mm. Ja, men det kommer vi det, det, det kommer. Att det, sån. det Ja, det, vi, vi så att säga kommer tillbaka till de här liksom, med termerna av indirekt eld och lite det här olika tänkandet i olika sammanhang. Det gör vi. Men varför blir man politik, eller politiker då? Vi, vi kan börja med en artikel idag i Svenska Dagbladet. Eh, ministern om S Slotter fyllda av sina miljoner i rubriken då. Och det handlar om finansmarknadsminister Niklas Wykman. Vykman och, och, tror jag har varit på, eller varit på, ja, jag ska inte säga kurs, men... <laughs> Utbildning i alla Ja, det tror jag. Det tror jag. Okay. Mm, det tror jag har varit. Mm. Och, och, för jag hade lite med honom att göra så där och, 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 och sen och det var rätt mycket, till och med, så inte bara så lite heller. Sådär, i olika ja, för sätt. mig är det som vanligt ett helt. jävla okänt namn. Men att ja, var när det, han var, det, ungmoderat, det, han var ungmoderat förut alltså. Och, mm. sådär. Men sen så. Ja, vart det något sånt där. Men jag skulle, och då var det ju snack om att han var påläggskalv och skulle bli och sådana grejer. Jag tror inte det är hela sanningen. Jag tror det finns del, mer del, fler delar i det här helt enkelt. Mm. Och det här med spel, vad, du vet det är så olika jämt. Man förstår, jag förstår inte riktigt det här. Men, men i alla fall li, lite för jag att det, det, det verkar vara som att det goda hatet till exempel. Det verkar ju lite motsägelsefullt. Man och, och man kan väl säga att det goda spelandet känns också lite konstigt. Ja. Vad gott för det med sig då? Ja, för de som vinner så för du ju med sig materiellt välstånd oftast liksom. Så det är något. Men de vill vinner jag... ju på andras bekostnad, det, det är ju där det, det ligger hela tiden. Ja, och att lotterierna inte skulle vara riggade. Nä. Jag vet inte riktigt. Hur man kan använda lotterier och sånt, mm, det, det är ju en, mm, en mm. fråga också. Ja. Mm. Mm. Som sagt då är det alltid någon bort som vinner men de gör det på andras bekostnad. Det ligger väl det stora problem. Ja. Ja. Det är ju lite sådär kanske. Det finns ju fler sätt än ett att fuska med det där. Så det... Oh, ja för det, det kan man säga. <laughs> <att göra. laughs> det kan man göra. Och tvätta pengar det gör de inte heller. Nej, nej, fuska nej. nej. Så alla aldrig har de in. Nej. nej, men bara så jag vet alltså. Mm. Mm. Finansmarknadsminister Wykman, moderat, alltså, riktar skarp kritik mot Socialdemokraternas lotteriförsäljningdebatt i debatt i riksdagen. Vi börjar lite soft, så här lite låg svensk nivå. Liksom. Lena Hallengren verkar så fylld av de miljoner som trillar, trillar in i hennes partikassa att hon inte helt kan se den förtvivlan som finns hos många äldre. Och, och, ja. Det, det vi, ha, vi, vi har sett och det som har rapporterats de senaste veckorna om den mycket utstuderar aggressiv försäljning. Det var väl eh, fullt i kriminella, där var det inte det, är i Spanien. Tror jag. Så var det också sägs det. Mm. Eh, ja, försäljning av lotter till äldre personer. Det väcker frågan om det är så svensk demokrati ska finansiera sig Wykman i debatten som begärts av Moderaterna. Eh, Någon sak vi kan tänka oss, svensk demokrati, jag tycker vi ska ha svensk republik ja. Ja, tack. Sen kan vi ha demokratiska val i den här publiken. Det kan vi ha, men det där med demokrati som sådan, liksom eftersom det begreppet är olika för alla till sin innebörd, så alltså är olika för alla människor på hela planeten, så kanske vi inte ska fästa så stort avseende vid det. Jag vet inte, men vi kommer väl tillbaka till det också. Och Ska det verkligen finansieras på det här sättet? Det kan man ju tycka är en berättigad fråga. Han hoppas på svar som Socialdemokraternas partiledare Magdalena Andersson och S kommer att betala tillbaka pengarna som äldre kan ha känt sig lurade på. Det är ett rimligt krav att man kliver fram och tar ansvar och det kan man väl inte säga nej till. Men om det visar sig att de har fuskat så in i helvete med det här, vad händer då tror du? Ja, alltså då har de mycket mindre ansvar. Då blir ansvaret större, va? Den här ja, återbetalningsnotan blir ju liksom... Det läggs till några nollor kanske. Noll är ju ingenting, så det spelar ingen roll. Nej, jag vet inte. Ja... Det är ju jättekonstigt, alltså. Och säger, eller beskriver att Socialdemokraterna skapade en gräddfil åt sig i lagstiftningen Socialdemokraternas gruppledare Hallengren medger att de uppgifter, de uppgifter som har framkommit i medier om s kombispel är allvarliga. Aggressiva och oetiska försäljningsmetoder hör inte hemma i någon verksamhet, särskilt inte i en verksamhet som vårt parti står bakom, säger han. Men eh, jag kan påminna mig under hela 1900-talet att den här verksamheten som de står bakom, och nu kan vi ju säga att fackföreningsrörelsen är på på G liksom. Om jag uttrycker mig som så. Ja. Så det gäller hall, Hallenberg i, i sig så, så jag kommer ihåg gå. hon höll på med under covid-19. Ja, men hon var väl ute på, ut på sådana här resor. I, det, det kändes ren, nästan som det var rena instruktionsresor. Alltså, hon skulle få instruktioner. Det var väl annat också. Hon ville gärna registrera folk som inte några spela. Ja, just det. Är, eller hur? Alltså, det känns som hon ja. var rätt så so far over the, over the top helt mm. enkelt. Mm. Så, ja. Ja, det är klart alltså. Ja. Men statsrådet måste ju ha bot under en sten om man inte märkt att mitt parti snabbt fattade beslut om en rad kraftfulla åtgärder, fortsätter Hallengren. Ja, hon, hon framhåller att avtalet med telemarketingbolaget sas upp och att vdn entledigades och hela styrelsen har fått lämna och sitter bara kvar i 39 000 andra styrelse och förtroendeuppdragspositioner. Ja. Men, men det kanske har blivit... Vi gör vårt... Eller är tillgängliga på elefantkyrkogården. Ja, det vet man inte heller. Alltså. Vi gör vårt för att rätta till det som har blivit fel, eller vad som har blivit fel. Så kanske. Hon slår tillbaka mot att socialdemokratin skulle ha riggat lagstiftningen kring partilotterier för att gynna sig själva. <laughs> ja, det... Ja. Mm. ja men det tror fan att hon, Vad ska hon säga? Tvärtom, eller? Hon eh, kan inte säga något. <laughs> nej men det är det, det jag menar. Det verkar liksom som att eh, det mesta här är så att säga... Optisk. Eller, ja, så Värdeladdningen i signaleringen den är ju så att säga i, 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 inte förtroendeskapande gällande den politiska adeln i alla fall. Det är helt säkert. Har den någonsin varit, eh, ja, har varit Ja det har den ju alltid många, varit. Ja Ja ah, ah, mm, Ja, det har inte funnits några undantag för lotteriet kopplat till socialdemokratin. En lögn som jag hör att statsrådet jobbat hårt för att fortsätta sprida. Och nu finns en utredning på regeringens bord om att antingen beskatta eller helt förbjuda partipolitiska lotterier. Alltså jag är inte så där helt säker på det här med att vad är det för bra med lotterier överhuvudtaget ens? Ja, en jävla bra fråga. Förut sa man ju om spel och dobbel sådär liksom. Ja, ja, Harry, vad var det så? på Dobbel och tärning, det är djävulens gärning. Just det. <laughs> <laughs> ja, ja, alltså, fullt seriöst också. Ja, men de var väl lite fri... Det, det var lite i, i kustbandet där. Det, de var... är, ja, ja, det ja, är det är hyfsat. Ja. Hyf Hyfsat fri-religiöst alltså. Ah, ah, det, det, det var mycket ah, kyrka när de var ah. på sin lilla ah. kobbe. Men så fort de kom ut på båten då var inte kyrkan lika närvarande <laughs> för alla. <laughs> <laughs> för några var den absolut. Några höll att ah, ja, ja. Ah. De flesta var jävligt hycklande. Ja, ah, det på. kan man nog kanske tänka sig. Ja. Vi kommer till religionen också vad det lider. Mm. Ja, Utredningens förslag förhandlas fortfarande men om politiken ska lyssna på väljarna så är det förbud mot partipolitiska lotterier som gäller, säger Sverigedemokraternas Tobias Andersson. och, och Kan inte bara göra bort sig i Sverigedemokratin sådär så, så någon vettig grej måste de se. Och det här var väl kanske en då? Dagens Nyheter har avslöjat hur Socialdemokraternas lotteri riktat in sig på förvirrade äldre personer där säljarna uppmanats vara aggressiva. Företaget bakom har anmälts flera gånger till Konsumentverket. Socialdemokraterna har nu avbrutit samarbete med företaget. 2023 gav lotteriverksamheten 9,8 miljoner till Socialdemokraternas partikassa och 6,3 miljoner till ungdomsförbundet SSU. Och ja, som sagt, Jag förstår inte riktigt hur det här goda spelet ska motiveras. alltså. Mm. Det är svårt. Ja, det är inte det. Här. Nej, alltså, vad ligger allmännyttan i spel och dobbel? Ja, på vilket vis gynnar det allmän, det allmänna? Jag är, det är det inte riktigt det. på det klara med det. faktiskt. Ja, jag har lite svårt att komma fram till ett svar. Ja, nu tar vi lite så att säga, tyngre grejer då. Och Det handlar om tilldragelserna i Mellanöstern. Roten till det onda. Mm. Mm. Faktiskt alltså. Och Svenska Dagbladet har en rubrik. De har en jävla massa rubriker idag ska jag säga. Men vi, vi har... Ja, mm, det det. Förkrossande svar om Israel hämnas. Och det är då... Irans revolutionära garde, revolutionsgarde, revolutionära garde, heter det väl, eh, hotar att genomföra en förkrossande attack mot Israel om arkefinen skulle få för sig att hämnas tisdagsskälens attack. Om, ja, och, och jag vet inte vad man egentligen ska säga, det är alltså Kuds sidan då, eller vad man ska kalla det, det är alltså den sida som Kassim Soleimani tillhörde. Det var han som låg bakom den strategiska planeringen för genomförandet av kriget i Syrien eller motverkan av... där. Ja, just det. Mm. Precis, Det här var ju väldigt, väldigt länge sedan. Men ja. för er minnesgoda som kommer ihåg de här sakerna. Om... Det är faktiskt några år sedan nu. Han ja. dog och... mm. tiden går. Ja. Om sionistregimen reagerar på den iranska operationen kommer och att mötas av en förkrossande attack. Jag ska lägga till det. Han var, kallades för gettjuven. Han var inblandad i krig, sådär själv. Och, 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 men han sprang över till fiendens sidan och snodde jätter på nätterna sådär så de hade kunnat äta. Och i övrigt sprang han över till fiendesidan också och mördade Ja Han är inte bara mördare, jag tror han hämtade hem dem. Ja, det gjorde han också. De Hemma. Så, var det. Så var det, det är rätt. Så går det i historierna. Ja. Och ja, om de ja, reagerar på den här iranska operationen kommer de mötas av en förkrossande attack. Säger Revolutionsgardet i ett uttalande som förmedlas av nyhetsbyrån Fars som kontrolleras av Revolutionsgardet. Enligt Revolutionsgardet revolutionärgardet då, skedde attacken i enlighet med FNs stadga och genomförde sig en, efter en tids återhållsamhet efter en attack på Irans suveränitet. Vilket syftar på dödandet av Hamas-ledaren Ismail Hanje i Teheran i juli. USA på, sa på tisdagen att Iran kan vänta sig konsekvenser efter sin attack på Israel och att USA kommer att samordna responsen med Israel. Och, och, och det kommer ju naturligtvis glädja Recep Tayyip Erdogan. hört alltså. Mm. Ja, så. så är det. Han kommer mm. att vifta med regnbågsflaggor av mm. ren glädje. Ja, och, och till saken ska man väl minnas då att Iran är ju faktiskt, eh, ja vad ska man säga, till mycket annat som inte gick, gick så bra i, i kolonialismens tecken. Och, och jag tror att det här med, med ja, gendarmeriet alltså. Mm. Och svenskinblandningen, det tror det har en roll i det här. Och han en där som inte vill ha mer makt än den svenska svenske kungen är helt säker på att det också har bäring på ungefär samma tema. Men det kan ju vara fel. Det ja. Det ja. Mm. ja. Och ja. Ja som sagt eh, USA alltså lägger sig i det här. Och vad säger de i USA då? Ja det, det förekommer ju redan uppgifter om att USA sköt ner missiler då. Ja just det. vi mm. gör det ja. ja. Och hela poängen är ju naturligtvis att USA ska bli intaget i det här. Men ja. Det är tuffa på mot ja. det som vi har sagt. Ja. Självklart måste Jag den här attacken det. få konsekvenser för Iran. Så amerikanska utrikesdepartementets talesperson Matthew Miller till reportrar. Han vill lite närmare precisera vad för konsekvenser det kan bli fråga om. Jag tänker inte idag gå in på vilka konsekvenserna är, men det finns saker som vi kommer att samarbeta med våra israeliska motsvarigheter om, sa Ja, det kan man ju tänka sig. Att det finns. Sen delade... Vi kan väl hoppa lite till de glada, glada sagorna igen. Ja. Du, de, du delade den här med, med vikingarna där. Ja, lade den i en chatt faktiskt. Sen delade du ja. den. Jag, jag delade den nej, nej, nej. Men jag tyckte den var lite skojig ändå. Alltså. Ja, ja, det, var, låt, det, vi, det visar sig att de här lökiga vikingarna äh, har varit flitiga slavhandlare. Ja. mm Ja, vi hade ju trälar här, alltså det heter, slavar heter trälar. Mm, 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 mm. Han Lars uppenbarligen så, så tog de ju... I, i, vad så det Han Lars Widding skrev en romanserie om det där. Jajamän, alltså. ja visst. Trägudnarnas mm. land och de där. Då. Ja. Vad mm. tror du Ja, det... Jag läste det. Lä de med, jag har läst de där. Ja, där alltså. Så att det. Ja, det har jag med. de har dem ja. stående. Om inte gjort något. Om. Ja. Det är det. Och nej, ja visst. De tog, de tog liksom slavar härifrån och sålde ner till muslimerna. Ja, irländare tyckte de om att ta som slavar. Mm. Jag tror fan det. Ja, framförallt pojkarna kan jag tänka mig eftersom de tog brudarna. Mm. Mm. Ja, De tog dem liksom. till Ja. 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 Mm. Och de här betalningarna har funnits i Birka, har man träffat på i Birka alltså. Ja. Och i Dublin. Mm. Ja, jag vet det fan alltså. Det är ju jättekonstigt det här. Det här med slavar och sånt utbrett över hela jorden genom människans historia. Ja. Det är så är det också. ja. Så. Men jag tror att det är ganska klart att vi hur det här börjar ha sett ut. Alltså hur det har sett ut. Ja, ja. ja. Det, det börjar bli ganska klart så. Mm. Ja, och Jättekonstigt alltså, Iran attackerade Israel, flyglarm över hela landet. Ja, det handlar om det här med att mätta sönder luftrumsskyddet. Och så visar det sig då att det har varit vissa förluster och så vidare. Mm. Men när man mättar sönder luftrumsskyddet då behöver man ju inte skicka alla ja, bärare skarpa. Nej, det är, ju liksom det är för, en det är fördel att skicka ja. många tomma. Man, man, man Svara många... skarpa till på slutet. Ja, eller blanda. Ja, ja, det, får man. Det, det är ju inte så lätt att göra skillnad på dem. Jag jag inte. Man kan, är inte riktigt säker på att radarsystemen är kapabla Det kan man nog vara säker på att de inte klarar av och att mm. man har så att säga medel och motmedel. Mm. Mm. Att man har tänkt på. Det har man garanterat. Det är mycket som är tänkt innan de här fyrverkerierna går igång nu. Ja. Det är helt säkert. Iran attackerar det... alltså Israel under tisdagskvällarna och flyglarm, flyglarm ljöd över hela landet. Efter en timme kunde Israel lämna skyddsrummet. Tänk att det gick så fort att man inte Ja. Och, ja, och att det blev ingen markinvasion heller sådär. Det var konstigt. Vad gjorde man det där för då? en bra fråga. Ja. Kanske de här skarpare grejerna gick på de militära. Ja. Platser. Kan jag tänka Platserna kanske. Jag vet inte. Mm. Mm. Och att det inte gick att plocka ner alltihop. Det gick igenom. Mm. Vad säger det? Ja, om, det handlar om vem som får slut på granötter först då, eller bekämpningsmedel. Ja. Ja. Och då, jag vet inte, om de plockar ner bara militära anläggningar med hög precision dessutom. Och så dog det ligger några, andra, men det blir lite kollateral av järnskrotet som trillar ner liksom. Mm. Kommer man tyvärr aldrig Nej, det gör man ju inte. Nej. Ja, det där är ju lite förargligt alltså. Ja, faktiskt alltså. Till en ljudmatta av flyglarm sken i himlen i delar av Israel under tisdagskvällen. Det sken upp av en stridströmmarprojektil av fullt av höga smällar. Klockan var 18.30 svensk tid och Iran hade anfallit i Israel. Under timmen som följde skulle omkring 180 ballistiska missiler synas regna ner från Tel Aviv, ner på, Tel Aviv, Jeru, på, måste det väl ändå heta. Eh, Tel Aviv, Jerusalem och Haifa. Det är fruktansvärt, huset skakade under 20 minuter av smällarna, säger en boende i Tel Aviv till Svenska Dagbladet som har sökt skydd tillsammans med sina barn i husets skyddsrum. Även om Israel... Jag, no, jag tror inte det faktiskt. Blinda kanske då i så fall. Mm. Nej, jag, nu ska jag tillbaka. Ja, även om Israels luftförsvar Iron Dome, ja. jordansk flyvapen samt amerikanska krigsfartyg baserade i östra medelhavet sköt ner en mängd av robotar så slog andra ner. Israel, israeliska medier rapporterar om att en palestinsk person ska dödas av splitter på Västbanken och att två personer skadats i Tel Aviv. Ja, det är lite collateral damage helt enkelt. Mm. Och, och det är klart att det regnar ner sådana där plåtbitar, då kan det ju bli så alltså. På flygplatsen i Tel Aviv beskrev resenärerna, resenärerna till till rådde Kallabalik. Folk springer ut och in i skyddsrummet här och, skyddsrummet här och alla flyg är inställda. Jaså, jaha, ja, ja. Säger en resenär... Det är ingen som vill flyga när det åker raketer i luften. Nej, ja, men det säger. verkar ju konstigt. Ja, ja. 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 Det säger en resenär till SvD som skulle med ett flyg till Prag strax efter att flyglarmet gick. Och Israel utlovar som sagt hämnd för det här. Och Anfallet beordrades enligt Reuters av Irans högste ledare, Ayatollah Ali Khamenei. Och, och han är ju en ganska känd figur. Han har den här roliga bilden med två som skrattar. Kommer du ihåg den? Mm -mm. Mm -mm. Känd bild. Enligt iransk media säger Irans revolutionära garde att anfallet bland annat var ett svar på en israelsk flygräd som dödade Hizbollahs ledare Hassan Nasrallah i fredags. Målen säger de var militära och enligt landets statsstyrda tv-kanal använde militären för första gången ja, hypersoniska fattarobotar. Enligt Reuters informerade Iran i förväg Ryssland om anfallet. På ex kallade Irans utsända till FN anfallet för ett lagligt, rationellt och legitimt gensvar på Israels terrorism och varnade för att ett Israeliskt motanfall skulle bemötas med ett förödande svar. Landets president Massoud Pes Peserskian, Pes Peserskian heter han förresten, ja, varnade att anfallet bara utgjorde en portion av vår kraft och det vågar vi påstå att precis så är det. Det här gäller ju att tala om för den israeliska befolkningen nu att mm. alltså, fatta nu, va? det här är inte som ni tror i sagornas värld. Alltså. Det är något helt annat. alltså. Ja, vare sig Bibeln eller Toran står emot det de kan leverera från Iran. Så det... Nej, det är ju så. Mm. Mm. Trots det gick den israeliska premiärministern Benjamin Netanyahu till motattack. Och det, det ligger ju i liksom så här spelets natur. i det här. Alltså. För en sak är helt säker, sä alltså, två saker är lika säkra. Det ena det är att ja, en iransk president alltid vet vad gendarmeriet grundade av, grundades av för intressen. Och att den djupa staten faktiskt finns i Iran och inte till någon jävla liten del heller. Där man håller på en det, i alla fall, ja. ja, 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 ja. Men, men om man tänker sig så att det här med att smuggla in reaktorutrustning och såna här grejer. Det har inte funnits så där jättelite och, och ja. Vem vet, man kanske behöver sån här äh, kinetisk militär verksamhet i driften nu så att säga den sista komponenten av det moderna kriget. Man kanske Ryska behöver man det sluta, ja. för att städa baklänges. Mm. Lite Då grann som sker äh, i Ukraina genom rysk försorg. Mm. Ja. Och kanske lite grann som Benjamin Netanyahu och den här uh, Hassan Nasrallah verkar ha gjort också. Mm, mm. Ja, Det verkar ju vara så. I alla fall. Mm. Full det blir i så. Ja, det verkar ju vara tredje gången gilt åtminstone. Blir det ju. Mm. Ja, Iran gjorde ett stort misstag ikväll och kommer att få betala för det här. USA gav ekot mot den åsikten under kvällen lovade att koordinera en respons mot Iran, även om det inte preciserar vad den skulle kunna bestå av eller i eller kunna vara, står det här. Men det, ja. Ja, Iran genomförde sitt första direkta anfall någonsin mot Israel i april med över 300 drönare och robotar. Den attacken uppgavs vara en hämnd på en israelisk attack som dödade högt uppsatta iranska militärer på Irans konsulat i Syrien. Ja, och det är väl lite grann det här som jag menar då att det, det finns djupa staten lite överallt alltså. Och, och det, det går liksom inte att göra sig av med dem på dem. de kommer inte Ja, vad ska man säga? Eviga legoknäktar. De är inte intresserade av att byta riktning i sitt liv. Det är för sent för dem. Ja, de har ju gjort vad de har gjort. alltså. Mm. Så, så, och, och de tänker inte ge sig alltså? Det finns Nej. ingen möjlighet. Och hur många, hur många så att säga... att de har inte överlevt som legosoldater genom att Nej, sig nej, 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 nej. bästa tillfälle. Nej, nej. Ja, så. Men hur många andra möjligheter gives det egentligen då? Än att göra alltså, så här? Mm. Mm. Det finns ju ingen men, annan. Nej, nej, Vi har varit inne på det förut. Alla de här människorna, legosoldater i decennier. Liksom. Vad skulle du vilja ha som granne? Nej. Han vaknar halv fyra i morgon med en jävla psykos och börjar minera hela området. Ja. ja, men vad kul! Ja. <laughs> Nej, ingen som vill bo granne med sådana skadade människor. Nej. Israels intensifierade krigföring mot Hizbollah de senaste dagarna har varit ett hårt slag mot Iran. Eh, som använt den libanesiska milisen som Proxystyrka mm. De är inte listiga alltså. <laughs> Nej, det är de inte. Dumma jävlar helt enkelt. Tänka sig de inte kunde räkna ut någonting. I en utvärdering under tisdagskvällen uppger USAs försvarsdepartement att dagens anfall var dubbelt så stort som det i april. Samtidigt beskriver USAs nationella säkerhetsrådgivare Jake Salvan det som är misslyckat ur en iransk synvinkel. Och oh, jag vet inte. Det beror väl på målsättningen kanske? Det beror ganska mycket på jo. Ja. ja. Sen är också den är dubbelt så stor i vad då? I sprängkraft? I antal raketer? Eller vad så, hur fan vet du det? Mm. Ja, det verkar konstigt alltså. Baserat på vad vi vet just nu har det slagits ner och varit ineffektivt. Ja, ja. USA sa ja, på tisdagen att ja, Iran kan vänta sig konsekvenser efter sin attack mot Israel att USA kommer att samordna responsen med Israel. Teheran krävde och sin sida att 90%, sin sida att 90 av robotarna nådde sina mål och det kan de ju, så kan det absolut vara. Det ska man hålla på. En, del hade ju, en del hade ju knappt något mål, de bara trillade ner där alltså. Som plåtskrot, alltså. De hade liksom... Ja, ja, ja. ja det var, så... om det var målet för dem. Ja, de hade om det, väl, de... Då kommer du snabbt upp man... i stora procent. Ja, man, man, man skickar väl knappast iväg dem, eh, ja, vad ska man säga? För att de ut, ut, skada. Utan stridsspets för att de skulle sprängas. <laughs> det är svårt att tro, faktiskt. Vi är In Vi är inte ens alltså, iranier. Mm. Men i, i och med att det är en så stor mängd så blir det nog väldigt knöligt för då Iron Dome liksom. Ja. <laughs> Iron Dome. <laughs> Den är du något ohemult imponerad av. Ja, fan om jag är. Alltså. <laughs> alltid va? Ja, alltid, alltid, alltid. <laughs> ja. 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 Mm. ja. Alltså, ja. Som sagt. I halv åtta tiden igår, då, svensk tid, så fick Israel klartecken av IDF att de kunde lämna skyddsrummen och att robotanfallet var över för stunden och, enligt AFP. Och, och det där är jag liksom... lite så, Hur vet de det då? Det är ju inte så att de har tre veckors varningstid då på de här ja. ö, överljudsmissilerna. Nej. Nej, det är det nu överljudsmissiler? Hur fan kan de då säga att Nej, nu är kusten klar? Ja, jag vet inte. Det är ju lite udda alltså. Mm. Ja, och, och ja, en kvart senare öppnar landet luftrummet igen. Ser <laughs> hyfsat regisserad på något sätt <laughs> alltså. Jag vet inte <laughs> vad, vad ska jag ska säga. <laughs> ja, men det var väl käckt att de fick fart på grejerna så snabbt igen. Ja, ledare runt om i världen har fördömt Irans anfall, bland annat Sveriges utrikesminister Maria Malmer Stenergard. Ja. ja, som sagt. Ja, det borde hon. Ja, vi är ett av de få länder här i världen som har godkänt eller som, som erkänner Palestina. Som mm. det. Ja, det här kommer vi tillbaka till också. Ja, det är klart att det är en allvarlig eskalering och det finns alltid en risk att det kommer ett svar på det som ytterligare eskalerar situationen. Det är precis det som vi inte vill ha säger hon i SVTs Aktuellt. Så uh. vill vi inte ha det. Och så, och så, vi det. Och så, och så ägde det rum i en skjutning i Tel Aviv också. Enligt Harris ska de okända gärningsmännen attackerat personer som väntar på tåget. Sju personer har dödats till en följd av händelsen och ett flertal skadats enligt israelisk polis. Ja, gärningsmännen ska ha oskadliggjorts av israelisk polis. Rapporterar Reuters händelsen utreds som en misstänkt terrorattack. Motivet till skjutningen är ännu oklart. Det är, någon har tagit bort några. Eller några har tagit bort några. Mm. Så är det uppenbarligen. Ja. Ja, kan det handla om? Mm. Ja, man kan ju säga att den israeliska underrättelsetjänsten måste i alla fall till delar ha fått eh, byta trostillhörighet. Så är det nog. Nya år, ja. ja, så kan man säga. Jaha, och nu ska vi ta lite om det här med antisemitismen då? Och, och det är Vemblad som är i farten igen då med, med, med det här och han tycker inte det är någon kränkning att vara oense. Och, och, det får jag hålla med om. Ja, men det kan man väl säga. Ja. Ja. Om du blir kränkt av att inte jag är ensam med dig så då får du bli det. Liksom. Aha, mm. <laughs> uh, men då, då, då kommer det här argumentet, då är man antisamit. Då. Mm. Det, det finns ett annat sammanhang med ganska uh, lik, mm -hmm. likjudande Ja. <laughs> Likljudande skickar man mig till. Ah, ja, ja, jag förstår inte vad du pratar om. Kan du vara tydligare ja, det kan jag kanske jag... <laughs> <laughs> Ja. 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 Resitera från någon religiös urkund eller något. Ja, ja, precis. Alltså, ja, mm. som sagt. Nej, men det här med minoritetslagstiftning alltså. det det är så jävla hål i huvudet så det liknar ingenting. Ja, alltså. oh, faktiskt. Oh. Det måste man säga. Ja. <laughs> oh. Faktiskt. Särskild lagstiftning för lika ja, behandling, behandling om alla är människor. Mm. Ja, jag vet inte. Vad jag... Mm. Nej, jag vet inte heller. Jag, jag kom tidigt på att det inte alla som riktigt förstår det där så det är jättebra. Jag har upptäckt att det det var krångligare för många att ta till sig än vad jag misstänkte. Men så tyckte... alltså. Ja. ja. Diskussionen utgick från samiska temat på årets bokmässa i Göteborg alltså och handlar om den svårlösta konflikten mellan samiska och andra intressen till exempel mellan renskötsel och det moderna samhällets behov av energi och naturtillgångar. Jag skulle säga så här, i, i dagens läge verkar försvar vara en fråga. Mm. Eller hur? Mm. Ja, det kan och, och, och man säga. Man kan lätt tänka sig att eh, det här eh, norra exemplet då, när hur man tar sig in i Sverige då via Ja, Tornedalen och det här. Mm, men det känns ju liksom som att... Men vem ska försvara Sverige där uppe då? Renarna? Ja, renarna naturligtvis. Men, ja. men, men det känns ]金ast. ju som att de, de, de större nyttotagarna av det där måste ju rimligtvis stå för försvaret där uppe och kost, annars kostnaden åtminstone. Det kan man ju tycka faktiskt. Det är inte liksom att den ska åläggas resten av landet som inte har lika rättigheter där uppe. Verkar ju lite udda i så fall. Ja. I så fall får vi stifta en ny minoritetslagstiftning som tar hand om rättigheterna för de sunda minoriteterna. Ja men precis. Det här med att behandla alla lika det känns inte riktigt aktuellt. Nej det verkar vara en dum idé. Den här kollisionen mellan till synes oförenliga perspektiv har inkommensurabla storheter kan man säga också har hamnat i centrum av svensk samhällsdebatt under senare år, inte minst på grund av klimatomställningen, men också som en följd av den kontroversiella Girjasdomen. Den högsta domstolen slog fast att Girjas Samby, på grund av urminnes hävd, ska ha ensam rätt på att upplåta småviltsjakt och fiske inom samebyns område. När paneldiskussionen avslutades var det enligt Dagens Nyheter flera åhörare som lämnade lokalen i tårar. Ja, de kände sig väl förorättade då antar jag. Ja. Kränkta? Ja. ja. blev de i alla fall. Mm. för det var nog inte glädje, då, då. Nej, insen, då, Stark, då, då. Kritik mot, inte ja. Stark kritik mot bokmässans av, från kränkta besökare skrev tidningen i Dagens Nyheter. Alltså. Och, och, som bland annat hade intervjuat den samiska journalisten och författaren ann helene Lestadius. I artikeln kallar hon panelsamtalet ett slag i magen och i sina sociala medier en uppvisning i härskartekniker. Oj, oj, oj. oj, oj. Det är liksom en stigmatiseringsfras. Det där. Härskarteknik, härska teknik, liksom. Mm. Ja. Dessutom så är det en dold härskarteknik Att anklaga andra för härskartekniken. Mm. Mm. I alla fall om man inte kan redovisa ja. grunden ja. på sin anklagelse. Ja. Det där är så billigt ja. som man fan spyr på det. Ja, den sakliga grunden utgår i och med att härskartekniken kommer in som mm. argument. Mm. Så kan man säga. Mm. Ogiltigt argument Vad härskarteknik. Jaha. Mm. Ja, det är så järndött så det är, ja. det är mer än en som ägnar sig åt det andra. Ja. Och där, hon kritiserade lite då Bokmässan för att alls ha arrangerat seminariet och för det extremt olämpliga upplägget. Jag vet inte, det kanske är dags för ja, många att ta sig samman nu här alltså. Mm -hmm. Och även flera andra samiska profiler som sångerska, Sofia Jannok och, och, och den miljöpartistiska politikern och språkrörskandidaten Henrik Blind har stämt in i fördömandet av bokmässan och vad som framfördes i seminarisalen. Den sistnämnda som till skillnad från och satt i publiken beskrev i sina sociala medier samtalet som en kollektiv overklighetskänsla. Han vittnade också om ett starkt obehag inför att bokmässan tillät så ofiltrerade åsikter. Jag vet inte vad jag ska säga. <laughs> jag var är en, en bokmässa utan filtrerade åsikter? Ja. <laughs> det vill vi inte ha heller. Det ja, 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 ja Jävla skett typer. Yttrandefrihet, vad betyder det? Egentligen? Ja, jag skit i den, för fan. Ja. Ja. Dessutom, svensken bryr sig ganska lite om den ändå överlag eftersom de har fan inget att säga ändå. Mm. Vennbladaren säger så här. Jag tycker mig dock har rätt till en uppfattning eftersom jag var på plats. Jag var en av deltagarna i samtalet. Och det var bland annat mina inlägg i diskussionen som enligt ann helene stadius fick åhörarna att falla i gråt och som Henrik Blind hävdar kränkte såväl de som har kommit för att lyssna som de två samiska representanterna som satt i panelen. Så vad sa jag egentligen? I det samtal som både jag och med medpanelisten Ola Vång från tidskriften Kvartal upplevde som en helt normal diskussion i saklig ton, visst Seminarierubriken, Samerna, privilegierad minoritet eller utsatt urfolk, var uppskruvad, vilket alla paneldeltagarna var eniga om. Men i jämförelse med den var både samtalsvolymen och konfliktnivån tämligen låg. Alla fick komma till tal så ungefär lika mycket. Alla fick ge sina svar på moderatorernas frågeställningar, till exempel om hur vi såg på girigasdomen. Där svarar jag bland annat att det inte bör vara juridiska processer som avgör vem som har rätt att upplåta statlig mark, utan att det borde vara en politisk och det är en politisk fråga. Dessutom menar jag med stöd av en 200-sidig historievetenskaplig rapport från fyra forskare vid Luleå universitet att det, det finns skäl att tro att den historiska markanvändningen i norra Sverige inte har sett ut riktigt så som Högsta domstolen beskriver i sin dom. Då hördes burop på upprörda protester från den samiska delen av publiken. Det står förstås vara en fritt att uttrycka sig missnöje med det som framförs i en politisk diskussion, men att olika uppfattningar bryts mot varandra brukar betraktas som en naturlig del i ett demokratiskt samtal, inte som en kränkning. Upplever man det senare är det möjligen inte hos arrangören eller paneldeltagarna som problemen ligger. Att olika uppfattningar bryts mot varandra brukar betraktas som en naturlig del i en, ett demokratiskt samtal, alltså inte som en kränkning. Ja, tänka så här. Däremot är det problemet att bokmässan i DN indirekt ber om ursäkt för paneldiskussionen genom att beklaga att den gav upphov till så starka känslor. Mässans programchef Oskar menar att man brustit i sina rutiner eh, genom att inte på förhand informera sina samiska hedersgäster och om... Eh, hedersgäster också, ja, ...om att icke-samiska perspektiv skulle framföras under en av programpunkterna. Kunde de inte räkna ut det själva? Oemotsagda och krävt var, var någon sina rätter. Ja, något samiskt säljmöte kanske? Jag vet inte. Ja, ja, ja. ja man börjar mm. undra. Enligt bokmässan behöver alltså svenska medborgare skyddas mot obekväma åsikter bara för att de tillhör en nationell minoritet. Det om något, det om något framstår som ett uttryck för det koloniala tänkandet som samerna historiskt varit allt för bekanta med. Ja, det är lite grann samma sak med den här ljudpåsen, va? Något lite samma, ja. Mm. Det är inte ens många bokstäver som skiljer. <här> <här> Antisamajism och antisemitism. <här> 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 ja. ja, Principerna är samma, men allting grundar Vem tillhör vilket jävla kollektiv? Varför då? Ja. Och sen har vi ju det här då med liksom att ja, andras människors rättigheter bör inte inskränka på andra människors mm. rättigheter. Det är ju det. Ja. Du... Och tänka sig att det handlar om land i grund och botten. Ja, jävligt konstigt. Mm. Geografisk yta. Och det går på djupet för Anna Kinberg Batras högra hand alltså. Och... Men det är en såg bara lite snabbt om den är jävla bokmässan och samerna. Som så här, om de nu kommer dit, de, de blev inte upplysta om att det kom andra perspektiven än deras. Att, inte, att det var folk ja, men... där som inte del, bara delade deras åsikter. Mm. Säger inte det någonting om, om det nu stämmer, säger inte det någonting om somnas inställning till detta? År. Jo, det kan man säga. Det kan man säga i så fall. Ja. Det kan man faktiskt. Man kan säga. nog säga så, så att de, de flesta samer är nog inte för den här minoritetslagstiftningen för att de tycker de förlorar på det. Det kan man, man nog tänka sig. Ja. Ja. Det kan man tänka sig att uh, det och finns... Med kan... det är sagt, det är inte särskilt för Saab, det är mänskligt. Ja, men man skulle ju kunna säga att uh, en del kanske till och med upplever sig ha någon form av materiell nytta av det där. Helikoptrar är ju inte billigt. Inte skotrar heller. <laughs> Sen ska det bränsle till och ja, ja. Och de ska väl dit på vägar och alla möjliga sådana här grejer också? Ja, det, ja. Tror, jag, det tror jag nog. Och, och de betalar väl proportionellt då med vägskatt, ska, ja. vägskatt och sånt för... Ja, det tror vi nog. Faktiskt. Ja. Jo, men de bidrar stort till samhället, det tror jag nog. Ja. Alla, alla äter ju renskav i hela landet hela tiden. Sådär. Mm, mm. Ja. Många svenskar har ju i alla fall hon uppstått på någon vägg någonstans, gärna på något uthus. Sommarstugan. Ja, det kanske de har, ja. Det är ju alltid något. Ja, det är alltid något, ja. Man får vara glad för mm. det lilla nu för tiden. Ja ja, ja, ja. Ja. I ett system som gör allt färre allt rikare på allt fler människors bekostnad så ja. får man vara glad över det lilla. Ja. Ja det var ju konstigt. Mm. Och så vis... Men du var på väg till ja. bort. Då? Ja det verkar konstigt den här vikarierande länsöverdirektören Klaus Lindgren alltså. Och, och... Lite märkligt då. Ja, då var regeringen tillsatte och... Och, och det där verkar ju konstigt. För under ett arbetsmöte den 3 juli som rörde förtroendekrisen gjorde Klaus Lindgren följande uttalande. Det har inget egenvärde att vi ska ha högt förtroende. Det viktiga är att vi gör ett bra jobb. Och, och då kan man ju säga, det beror på vad han menar förstås, bra jobb för Fine. vad, för vem. Mm -hmm. och, och det kan man väl säga att, vi får väl säga så här att oavsett anledningen till att Anna Kinberg Batra har gjort som hon har gjort nu mm. så, så kommer det kommer att kunna betraktas som ett bra jobb. Det har, Ja, ni, läste, ni, ni hörde ju själva insinuationerna vi läste förut att hon kanske omvärderas, man vet ju aldrig. Liksom. Och, och, eh, man Fredrik Reinfeldt var ju inte så fullt säker på sitt eftermäle, det visste han inte riktigt det skulle bli ännu. Ja. Uh, så är det. Ja, man vet ju inte. Det gör man verkligen ja. inte, men man kan bara fundera. Ja. Från fackligt håll kritiserar vi uttalandet, men länsöverdirektören ändrar inte sin ståndpunkt. Vi är därför mycket bekymrade över att han är en av de sökande till tjänsten som ordinarie länsöverdirektör, står i brevet. Då. Och, och ja, det var ju jättekonstigt. Just högt förtroende är vad vi behöver, säger Susanne Sass-Jonsson. Mm. Ja, det verkar vara olika uppfattningar om vad målet är med bådet den här verksamheten. Mm. Mm. Det är nog det, det är målet, ja, Det målet jag har. Man kan säga så här, med facit i, i hand, vid sittande bord just nu, så kan vi säga så här. Några har i alla fall hjälpt till för att belysa vänskapskorruptionen och dessutom sagt att de inte vill uttala sig om, uttala sig om varför. Ut ja, de är inte utvecklade. Nej. <laughs> Nej vill de, inte. de är emot det de har gjort, men de är inte utvecklade. Mm. precis Precis. Ja. Ja. Ja det där är ju jättekonstigt. Och handlar det dessutom att rasera, om att rasera förtroende då har han ju helt rätt. Då behöver man fan inget förtroende. Nej. <laughs> och ett system som bygger på förtroende. Jag tror de flesta kan räkna ut de här resonemangen själva. Ja det verkar bli de som bättre. Alltså. Ja faktiskt. Mm. Ja. Det där är ju lite speciellt och det har alltså vi ja, ska säga så här det här var ett eh, standardförfarande. Har det varit ett standardförfarande för, inom svensk statsförvaltning från ja ska vi gissa på 1648 kanske? <laughs> ja, det runt omkring. Våren här. Ja, precis det verkar det som. Mm. Ja. Och, och som sagt. Vem vet hur många sådana här lökar de har planterat, som ska skadas. Faktiskt. Ja... Och, och kan Akim har ha en annan bild av hennes tid i länsstyrelsen. Var, ja. Ja, tog så här. Länsstyrelsen i Stockholm är idag en sargad myndighet. Vi har sedan mars var varit med om toxisk ledare. Bara det, bara det liksom. Ja. Ja, det var inte toxisk maskulinitet. Det, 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 alltså, många handläggare upplevt ett bemötande från myndighetschefen som om de satt i opposition i regeringskansliets korridorer. Ja, skriver Susanne Sass-Jonsson. Är, är det tos, toxisk eh, feminism då, Eller vad? Jag vet inte faktiskt vad man ska kalla det för. Mm. Eh, ja... Jävla ospråk. Hon, ka, hon, hon kanske, kan. hon ka, hon kanske ser sig som en man. Ja. Det vet ju faktiskt inte ja. Men det. då säger Anna Kinberg så här. Och jag har inte haft någon annan intention än att följa lagen och att sköta mitt jobb så bra som möjligt, sa hon till SVD förra veckan. Och vem vet? Sköta sitt jobb, sköta sin uppgift. Sitt jobb, Arb arbetsuppgift, mm. jobb. Mm. Mm. Yes. Ja. ja, det kan ju vara och så. Alltså. Jobb det kan vara så, ja. ja. Vi vet inte riktigt vad hennes uppgift i jobbet var. <laughs> Men hon verkar vara säker på det i alla fall. Hon verkar ha koll. Hon verkar inte gå äh, äh. Vi får nog se. Ja. ja. Och han sa visst, och det David Batra, han sa visst att det var... Ja. Var körigt hemma eller vad sa han? Ja. Det vet jag inte. Det har han missat. Ja. Martin har ringt till eh, Claes Boström och det där är psykoakustisk maskering. Det där är, är lite sådär halvkomiskt. Och då kan man höra hur en eh, Stockholmsbyråkrat eller motsvarande då, eh, inte klarar sig så bra. okej, okay. alltså, Jag har inte hunnit lyssna på det. Alltså, nej, det, är, det är bara sju minuter. Sådär. Uh. Mm. Eh, Ian är fräck här, alltså. Precis! Sublima budskap. Jag tror att det finns något inkodat i vända hum som Karl gör. Och, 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 och om det är bra eller dåligt, det vet jag inte. Än. Man vet inte. Det, nej. nej, det kanske man inte vet. Nej. Eller så vet man det. Ja, jag kan veta det i alla fall. Ja, ja att ha med frekvenser ja. Det, det har med frekvenser att göra, det har ju ljudvågor så. Det är också helt mm. säkert. ja Faktiskt. Absolut. Ja, det är ju väldigt sådär. All, all mater, all mater är ju faktiskt frekvenser. Så... Ja, det är det ju. Faktiskt. Mm. Det verkar som hela skapelsen är en fråga om perspektiv faktiskt. Ja. Skapelse, perspektivet ja. är väl alltid enskilt ja, frågan är väl, hur, ja. frågan är väl hur, hur stort det kan bli. Ma det kan de... ja, det kan man kan fråga sig Magnus Bergmans nya låt Vem tände den går väl till? Och jag inte heller hunnit Nej snabbt? men den var bra. Den var bra. Ja, det tror jag säkert, han har ut många. Och en bild på dig och mig och Red Oktober det var en fin Ja de var mindre bra. Nej, nej, nej. Du ser ju kriminell ut, jag, jag ser snäll och trevlig ut. Ja, men eller hur? Det är precis den uppfattningen man får när man ser det där. <laughs> ja, men så är det nog. Så är det nog, ja. Precis. Uh. Ja, ja, det är ja. bättre än gubbarna på balkongen i Muppet Show i alla fall. Ja, lite. Ja, det är nog Jag gillar faktiskt, de. Jag också. Ja, de är fel, ja, ja, Sjöna, ja, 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 Och det är ett trauma för Ljusdals kommun om sex och Han har tydligen gått ur tiden, vederbörande där. Och, ja, Förskolebarn. Ja, ja. Det känns ju på något vis som att han, han ja, har gått ur tiden nyligen. Ja det känns så. Det står ju väldigt lite information. Mm. Liksom. Det står bara att han är avliden. Och så där, så blir det inget han åker. kanske kom på Nej. att det var uppdagat. You never know. Mm. Och det kan ju vara tjurigt. Ja, och sen är det också som du skriver här, så två, två små ord som ing, ingress, bara enda stället. Det är nog enda stället i hela jävla Sverige. Och ja. kanske till och med i e på det här sättet. Ja. Ja. Undrar om det är satt i systemet, eller vad tror du? Ja, det... det är ju ändå så det är att den här underrättelsetjänsterna, de de har koll på, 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 på internet och de är inte intresserade av konkurrens. Nej. Det är det inte. Men det, det måste jag faktiskt ge alla, mm. alla, alltså, alla men, eh, ni som följer det här i alla fall, att nu är det ju nästan ingen som ens eh, liksom... Ja, alltså v, vad did du liksom håller på med. det. Nästan så folk skiter i det lite grann nu. Lite så ändå. Och ändå ja. kom det nya uppgifter idag där den lägsta och, som man klagar han nu är nio år. Ja. Men visst, du har rätt alltså. Det, men, man kan väl säga att när, när en sån grej som det med Diddy mm. händer och mm. får så lite medieuppmärksamhet. Mm. Ja, då händer det andra saker i världen också. Ja, det helt säkert, ja. Helt säkert det är det så alltså. Det är nästan som om någon försöker mätta det här ja. informations... Ja, det här är ett trauma för Ljusdals kommun som kommer att ta tid att läka, sig Mikael Björk, kommundirektör på Ljusdals kommun under presskonferensen på onsdag morgonen. Ja, vad ska man säga? Jag vet inte, nio förskoleflickor då. Ja, det, det är ju liksom... De har gått upp i stabsläge för att hantera krisen. Jag blir bara förbannad när jag hör det. Alltså. Mm. Och, och vi har gjort någonting. Sätt på rosa fittmössor också. Ja, alltså det är bara för jävla bedrövligt. Hur i helvete är det möjligt? Jävla grisar. Mm. Det är alltså, man... Och naturligtvis då som vanligt. Ja, vi, har, vi, har, vi har kollat, vi har följt för rutiner. Men när vi ska se vi... dem igen. Jag får det... fan bara lust att strypa folk när de så sånt. Ja. Det låter lite grann som det Lena Hall... Det låter låter Aa, lite... Alltså man, man känner återfall i våld som he... en ägenhet nästan alltså. Ja exakt så ja. och det här är inte heller förtroendegivande. Nej det är det inte. Ja. Ja. Och det bara rasslar in sån här skit hela tiden. Ja, varför ska män jobba på dagis överhuvudtaget när pedoskrivningen uppenbarligen inte fungerar? Undrar Håkan Nilsson. Då kan man fråga sig alltså. Och barn borde väl kunna få hitta sina manliga förebilder hos sin pappa? Ja, ja det, hade inte nog, det hade nog inte varit det sämsta faktiskt. Men det Nej. hänger ju också på andra sidan mm. vad pappa är. För det finns ju inte som är lämpliga på papper. Mm. Men det är ju här hela liksom grejen kommer in. Alltså, det måste finnas familjemodeller alltså. Ja. Det går liksom inte att strunta i det här med genus på det sätt som råder nu alltså utan vi ska kanske tvärtom inte, inte. bejaka Vårt eget genus Vi kanske skulle ta och bejaka verkligheten istället för våra fantasier ja. Ungefär så. Ja. Det låter som en jävla bra idé. Ja. Och inget Fancy. fel på fantasier och fram alltså det, det behövs också sådär va. Men mm. de får inte ta överhanden verkligheten, du får inte förneka verkligheten i ljuset av ja. en fantasi. Det är, nej. Regeringens ja. särskilda utredare... Det här är inne på samma sak. Alltså, det är samma tema. Mm. Regeringens särskilda utredare Anna Singer, eh, som Sanger nästan har någon, tog, ja. kom, kom någon på direkt, och planerar att föreslå mm. ett förbud mot internationella adoptioner till Sverige. Det rapporterar Expressen. Och, och Rapporten är så känslig att utredarna vill vänta med att presentera den tills efter julhelgerna. Ja. Jävla udda. De vill inte förstöra julen. Vill alltså. de inte, så är, inte störa Nej. julfriden? Ja. Eller? Och, och, det, här är, det här är så konstigt. Det här är ett arbetsmaterial. Vi har undersökt vad det kan finnas för argumentation. och, och Om vi skulle föreslå det, säger eh, Anna Singertex en, mo en motivering skulle, är att ett förbud skulle kunna ge fler barn möjlighet att ta hand om ja, av sina föräldrar. I sitt hemland ja. ja men vänta ja, nu, vad det... står det här alltså? En motiv, ett motiv eller en motivering är att ett förbud skulle kunna ge fler barn möjlighet att ta hand om sina föräldrar. men Vill inte föräldrarna ta hand om sina barn då eller? Ja, man kan väl säga så, så i alla fall att eh, om det inte finns ett förbud så tar du ju bort möjligheten för föräldrarna. Om, om, om det är så att de här adoptionsbyråerna <tidigt> by då skäl barn. Mm. Det är väl det som, och, och jag vet inte vad ska man säga, om det är så om man har kommit fram till det, för det förekommer ju alltså, det är alldeles uppenbart. Och, det är väl... Ja, och, och, och om, det, om det är så här och att det här är väldigt mycket större än vad man har trott tidigare, mm. skulle det kunna tänkas ge någon form av konsekvenser då för de personer som har medverkat i den här typen av hantering? Det får vi sannligen hoppas. Jo, men jag tänkte att risken är ju att det ligger lite utanför ramarna för det juridiska systemet. Och det vi är inte riktigt säker på att det, vi ska ha det så ens. Det, ska vi, det är du ganska säker på att vi inte ska. <laughs> <laughs> Sitt inte där och var blygsam så är det onsdag. Oh, ja, vad fan ska man säga? Nej, det vet inte jag om man ska säga. Men, men ändå alltså. Ja, och... och... Tidningen skriver att rapporten är så känslig att utredaren väntar med att presentera den tills efter julhelgerna. Vad är det som ska hända under julhelgerna som gör att det är mer lämpligt att tillkännage det Det är alltså inte att det är julstämningen som blir förstörd, det är något annat. Vad kan det vara tror ni? Ja, tiden ska bland annat utnyttjas till att förbereda krissamtal med adopterade och deras familjer. Ja, och då behöver de den tiden, för är vid jul. Då. Men de vill lite göra det innan jul för då får det bli dålig, dålig julstämning. <går> wow. Ja, var det brott mot mänskligheten? Var det, var, det, var ett sånt, ja, det fanns nog sådana brott numera. Det var lite annat eh, rättsläge i det sammanhanget. Va? Mm. Ja, jag vet inte. Men det verkar väldigt mycket sådär som att det Liksom strålar samman på något mystiskt vis. Oda. Lite grann. Vi, kom, vi kommer att få anledning att återkomma till det så Ja det, det kommer vi naturligtvis att få göra. Så får och. vi se vad vår egen barnhandlare hamnar. I ja. Som och svenska underrättelsetjänster lär inte sakna inblandning om vi säger så. så. Det är därför vi hade adoptionsbyrån till exempel och sådana grejer också. Mm. Det är nog så. Ja. Är det kanske rent av så att Kanske är det. Ja, men, kan, kan det vara så att det är eh, sådana som Kapten Klänning och... Han var ju polis, ja. Mm. Ja. Oha. Men svenska säkerhetspolisen håller inte på med business. Nej. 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 Vad <här> man <här> ska <här> visa. <laughs> Stating the fucking obvious. <laughs> <sånt här. laughs> ja. Mm. Men alltså, jag. Det... Ja, jag misstänker helt klart att sepo hade koll på Kapten Klänning. Det gör jag. Ja. Det fanns de inom sepo som visste vad Kapten Klänning gillade. Och jag är inte helt säker på att GW Persson inte hade en. Uh... Han hade nog. Nej men jag, jag, jag är helt alltså, säker på att Must var medveten om det där. Mm. Helt säker? Ja. Jag kan nästan med... Annars 100%, någon 100 eller? säkerhet påstå att jag vet vem som informerade Must saken. Mm. Jag vet vem du syftar. Ja. Och det är nog så, ja. Mm. Mm. Borde det kunna vara det? Ja. Ja. Mm. ja. Konstigt alltså. Och sen kommer det en, en slags... Ja. Vad är han för något den där egentligen? Asiat. Ja, men, men vad är han för... Liksom är han en munk Ingen eller vad... Ah, det, det, ah, ja, ja, men, men det är i alla fall omskrivningar för vad som håller på att ske nu. Det är paradigmskifte vi befinner oss i när kockarna och... Sportmännen är... ...sportsmännen. Nej, sportmännen. ett heter sportsman. Deras sportsmän. Männen, då. Ja. Ja. När, när de är högst upp på... En fotbollsspelare och en kock med en miljard i månadslön. Liksom. Mm. Då står det förändringar för dörren. Alltså. Det är nämligen ja. två inte så våldsamt produktiva verksamheter. Ja, ja och eh, Megan Kelly... Hon tar sig. Ja, hon höjer tonläget alltså. Och... Ja, vad ska man säga? Hon är... Ja, jag vet ju vem hon är. Den här hon skäller på jag är inte riktigt klar över vem det är. Ja, det är en skådis. Gjort... Det är en skådis. Ja, hon har säkert gjort så förtjänt av det. Ja. Nej, det där är inte så bra för Hollywoods. Ja hon är hållig. Urban skriver här, Jennifer A då, som, som hon skäller på här. Det är en stor anledning till att många kvinnor valt fel väg i livet. och har ingen chans. Att... Vad fan har hon gjort för grejer då? Jag har ingen aning. Nej, det vet inte jag heller alltså. Det här är ju lite som det är då. Men hon har väl varit något Hollywood för föredöme för kvinnor och tjejer kanske? Ja alltså sådär. Hon var, ju, var det var så här docusåpa, var det inte det? Inte den blekaste. Jo ju. jag tror jag hon är får kolla. Upp kolla ja. Upp, ja. Ja. Så. ja det känns inte så fint. Sen kommer det en väldigt viktig gubbe däremot. Mm, en tåratroende troende mm. människa som därmed kallar sig för jude. Och han är rätt hårt inne på det där att är man inte så, man, tror man inte på tårarna, då, då är man inte jude. Jag håller med honom. Jag håller också med honom. Rakt av. Ja, rakt av alltså. Det där är vad jag kallar klockrent alltså. Ja, och, och han är, tycker att BB har ingenting med, med tårarna att göra liksom. Och, och det kan man väl säga så här, av alla de som kallar sig för Ja, vad ska vi säga? Judar då. Ja, så, så jag, jag vet inte. Det är lite grann som det där att, som samerna verkar hålla på med. Den materiella fördelen man... Ja, och man blir kränkt så fort det liksom... Det är lite samma upplägg. Alltså, tänk att vi har ett eget litet antisemitism då i Sverige. Förutom antisemitism och... Den Svenska den kommittén mot antisemitism. Kommer du ihåg när den, den bildades? Den det. det kommer du ihåg, det vet jag. Det var du som upp det, tror jag. <går> oh, jag Latin. <vill> <går> jag kommer ihåg det, sagt. Det inte ihåg exakt. Jag vet inte, var, var inte det samtidigt som... Eh, det var Göran jo, i alla fall. Ja, men, nej, ja, ja, det kanske var, men det var, men jag tror att det var, var så att... Eh, jag inte Höll inte Joe Biden på samtidigt med någonting med Raoul Wallenberg? Var det inte så det var också? Nej, Det var ju tidigare, det var 79 ja. han var det. Ja, men 83 så var skickade de här breven i alla fall tror jag. Jag tror det var då som SKM började finnas eller om man ska säga. Det var då i alla fall alla blev kränkta då eller vad de blev för så. Så alltså, det, ja. Ja, det kan vara skitsamma i alla fall. Det är SKMA är en sån konstig organisation. Så, och, och, och om det inte finns någon äh, anti... Semitism, hur mycket SKMA finns det då? Hmm. kan man fråga sig. Ja. Oh. Kan man göra? Ja, oh, jag vet inte. Vem är det som ritar hagkors på synagogedörren egentligen? <laughs> det har ju visats mer än en gång att... Glasmästarens barn. Ja, ja, ja. <laughs> Glasmästarens barn alltså, bara. i farten. Jaha. Mm. Ja, det här är ju en fråga om att tror man på Bibeln eller inte också då? Mm. Det är ju Jag är gärna. du kan fan inte springa runt och kalla dig för kristen om du tror på kristendomen av något slag. Ja, och den finns väl nedtejpad. Springa runt och kalla dig för jude om du inte tror på Toran på judendomen. Vad är det för jävla dumheter? Ja. Det enda som legimenterar en människa att kalla sig för jude är om hon tror på religionen judendom. Ja. Det enda som legimenterar en människa att kalla sig muslim det är om hon tror på koranen. Ja. Oh. Det, det, alltså, det är ju inte skitsvåra resonemang det här tycker jag inte. Jag kollade oh. upp hon Jennifer förresten, Aniston. Hon har tydligen varit med i någon tv-serie som heter Vänner. Ja oh, just det. Och, det. Oh. Ja. och hon fick bra betalt, en miljon per avsnitt under de sista två säsongerna. Ja. Oh. <laughs> därför hon har hon varit en rollmodell. Ja. Ja. Jag vet inte vad, alltså man måste, man kan inte göra det så lätt för sig liksom oavsett om man är kristen eller Ni som älskar sanning. Ja, oh, jag vet inte vad, vad är sanning för någonting? Det är en individuell... Sanning betrakt, är så. den individuella nej, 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 förståelsen nej, nej, nej. av den gemensamma verkligheten. Ja. Mm. Och den som tror på vad den säger ljuger inte oavsett hur väl det den säger beskriver verkligheten. Så är det. Mm. Men, Men det är, det, det är också, alltså, det blir ju några jävla inkrökningar i, i de logiska kedjorna ja, mellan varven på olika håll alltså. Man glömmer det här med orden, man är inte sti, mm. alltså, stringent alltså. Nej. Och sen det är också, för du var inne på det här de sist, när Bibeln när först var det ordet och ordet. Så, ja. här, ordet, ordet, ordet. Ja, så, ja, ja. I originaltexten så är det ju logos, ja. det vill säga logik. Ja. Förnuft alltså. Ja. Och en sak är helt säker, det mest logiska som finns det är språk. Ja. För du kan inte, eller du kan säga en rund fyrkant men alla förstår att nej det har ingen mening, det betyder ingenting. Nej. Det är, det med, det, det är fan med själva essensen av logik det är språk. Ja. Och... Vad, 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 vad är det när man håller på med språkförbränskning eller vad ska jag säga, språkvård menar jag naturligtvis. Nej, det är klart du menar. Det är viktigt ordet som sagt. Det var inte med flit. Nej. Är... <laughs> Okej. Ja, men ändå då. Så, kom igen nu alla. Ja. Det finns alltså informations... informationskrigföring, heter det. Jag glömt det här. Informationskrigföring. Ekonomisk krigföring och det finns kinetisk militär krigföring inom det totala kriget. Det är de tre komponenterna. Och det är man... det totala kriget. Det är det totala kriget alltså. Ja, precis. Ja. Och, och, och det är naturligtvis att det börjar ju alltid med information. Man försöker där alltså. När inte det räcker då får man ta till eh, ekonomi. Sanktioner mm. eller vad det nu är för någonting. Ja. Och, men det innebär inte att man slutar med informationshanteringen alltså? Nej! <laughs> Nej, och, och räcker det inte det här med, med den ekonomiska krigföringen, ja, då krävs det kinetisk militär krigföring. För, för att så att säga, ja, dra igenom det här med våld om så behövs alltså. Ja, Så det. Ja. Och om man inte vill ha våld, då måste man motverka det, då måste man börja med informationskrigföringen. Och, och sen måste man liksom, där måste all kraft sitta sen och det, det gör att man, det visar sig att den ekonomiska krigföringen, det är en, en jävla kalanka historia för det här går ut på att skydda ett valutafinansiellt system som styr ekonomin överallt. Ja, och, och nu måste man ha upp det här på kinetisk militär krigföringsnivå då. På, för att väcka ja. folk alltså? Ja, exakt. Ja. Ja. Och, och det måste upp för att få bort det till slut. Ja. Vi, vi kan inte fortsätta leva i en värld under, under kärnvapenhot. Nej, och då måste man eh, implikationera implikationerna. Och Det kan ju vara lite tankeskapande att hålla på med sådana där lekar. och... och... Ja, Va, det, det, vad är det här implicit? Vad då liksom implicitiskt? Ja, det underliggande eller bakomliggande. Eller medföljande. Med, medföljande men kanske inte synliga. Sådär. Och om man då kollar vad som händer då ur ett opinionsbildningsperspektiv samtidigt med en, ett ekonomiskt utvecklingsperspektiv. Hur de här är så att säga äh, ja, korrelerade, eller man korsstabulerar dem över tid. Vad har de gjort och så vidare i det här? Då får, blir det väldigt mycket tydligare vad det här är för någonting och så håller man sig då till vad det moderna kriget är för någonting innehållsmässigt. Mm. Det, då är det inte alls svårt att göra det här. Nej. Det blir bara svårt om du helt plötsligt ska blanda in Någon jävla rymdödlar eller någonting. Ja men sådär. Ja. Mm. Och... Ja... Vad ska man säga? Financial Times har gjort en eh, lång, världens längsta artikel alltså. Mm. Och jag vet inte exakt... Ja det är... Ja, det... det var del 1 och del 2 del är ju där också. det också. Var... Ja. Och sen är, är del 3 i kommentarerna. Och sen vad, vad ska man säga om det står i Financial Times om att Ukraina står inför sina mörkaste timmar. Ja, men då är det ganska haft där borta och det verkar. Ja, det verkar som det i alla fall. Ja. Ja. Vad gör, ja, vad gör du för någonting egentligen ens? Som då. Ja. Ja. ja, det är nog musen på armstödet. Jaha, ja, ja. Ja, jag tror du det blivit lite spastisk. Nej, nej, nej. Eller Inte stad, ja. nej nej, okej. Okay. Ja. Ja. Aldrig på en Ja. Ja, och, och sen kommer det något konstigt. Jag skickar en uppe mm -hmm. på det här. Iransk mm. tv körde just det här på... Ja. Det där är ju lite märkligt och... och märkligt, märkligt, märkligt. Om du tittar på bilden, tycker du det ser konstigt, konstigt ut? Jo, vet inte riktigt vad det jag ser om man ska vara ärlig. Massa rök, röksträck, Jag förmodar att det är, skulle föreställa missiler eller något som kör. Mm. Ser några träd eller... Ja, ja. ja. Jag skulle behöva se rörliga bilder för det är ju är en stillbild. Så, rörliga bilder. kan Det är nog samma tema... Det körde en iransk tv. Jag vet inte... Och där fanns det ju sådana här flakmonterade... Ja, avfyrningsramper då, sådana här raketbatterier alltså. Mm. Ja, det är ju fler problem med den här alltså. Mm. Tycker jag. Om du tittar på bilden noga så där så. Ja, det verkar ju vara så som att man ser en eldsflamma eh, lågt i bilden alltså. Ja, flera stycken. Ja, ja, visst, visst, visst. visst. Det ser mm. ut som att de står halvparallellt så där som man har sett Stalinorglarna göra gör och så där. Ja. Och sen är det rök där framme. Det var, är det liksom... Ja, eldflamman blir kvar där och brinner då en stund efter den har lämnat. Eller hur? Är det här gjort egentligen? Och, och så där jävla högt verkar den inte gå. De där heller. Den verkar gå längs marken. Nej, är det, är det något som slår mig så verkar, är det ju att det verkar vara markkrypare. Va? Så det jag vet inte fan. Mm. Jag vet inte. Det verkar vara som att utbildningsnivån på eller bildningsståndpunkten ska jag väl säga hos. Eh, ja. Ja, Mark Shelton säger att det är Rocket AI. Vad konstigt alltså. Och, och det kanske är så att man man, det är så att om man talar om för den iranska befolkningen att det här är, är liksom en kalankaövning. Det behöver inte vara så jävla rädda. Det kan vara så. Det känns lite så faktiskt. Det är inte utan att för jag misstänker faktiskt att den iranska befolkningen har en högre medvetandegrad vad det gäller den djupa statens existens. Liksom. Det tror jag nog faktiskt. Ja. Jag kan ha fel för jag har ingen aning men det känns som det, det skulle kunna vara så. Ja. Men ja. inte fan jo. Ja. Man ska ju inte glömma i alla fall när det gäller persien, så Det sägs ju till och med att schacket kommer den ifrån Så tänka kan de ju. Mm. Ja. Och som sagt. Eh, mm, Iron Dome är jag lära. Ja, precis. Ja. jag vet inte vad jag ska. Ja. ja, men jag vet vad man ska säga om Iron Dome. Faktiskt. Ja. Donald Trump tänker bygga en för Amerika. Ja, han, att vi inte kom... Men jag fattar inte det där, liksom. Iran är i alla fall strategisk partner i någon omfattning med, med Iran. Mm. Hur kommer det sig överhuvudtaget att, varför har inte de fått köpa ett S400-system eller ett par stycken? Och bara det är liksom alla som säger att äh, ha det värsta det, det och det och det liksom. Ja men varför, varför, hur kunde Vladimir Putin vara så jävla korkad så, så han, ja... Och dessutom så är ju Nato kopplat till Turkiet så vitt det är känt. Och, och det är ännu konstigare det är att man hör fortfarande inga protester om det här jävla S-400-systemet och förmodligen 500-system också numera. Nej, de köpte det och det är bara liksom... Ja, men eller hur? Ja, för fan. För alltså, det började med... Som en smygfis. Ja, precis. Det började med att Erdogan, Erdogan sköt ner den här... Uh, SU-24. Fuska Ja, ja, ja. Bombplanet, alltså. mm, mm. Och, och, och så blev det statskupp och han blev varnad av Kreml. Och, Först skulle då Putin... Han blev så galen så han var inte klok Han aldrig sådär mycket Det var ju kanske det som det kan jag kände var Kanske inte så jättetrovärdigt. Liksom. Äh. Nej. Äh. Han verkar inte vara den mest känsliga. Och då, när, när det här och har hänt det de, de här sviterna har hänt då kommer Vladimir Putin på den geniala idén att... Ja, jag kanske kan försöka sälja ett S-400-system till, till Erdis, liksom som belöning för att han sköt ner mitt flygplan. Han ja. blev ju ändå utsatt för en kupp, den stackaren. Ja, exakt. Ja. Hallå, är det någon som... Så... Nej. Ja, nej, det, det är precis så jävla dumt som det låter, ja. ja. Ja, det här är något fantastiskt nu. Och eh, igår, Biden svarar eh, nej när han blir tillfrågad om han tänker och skicka mer trupp till Mellanöstern idag. Pentagon annonserar att ja, mer amerikanska trupper kommer att skickas till Mellanöstern. Och, och, ja, som man säger, no, någon styr USA landet så. Alltså. det är definitivt inte Joe Biden. Det här så att säga, beskrivna... Underlivsporslinska tillräkneligheten, den får nog anses vara tämligen ifrågasatt nu alltså. Faktiskt. Och, och det blir ju lite sådär konstigt då med Kamala Harris i den. Då verkar det ju ändå som vi ska få se du och jag alltså. Vi en av våra absolut våtaste drömmar alltså. Vi ska få se Kamelis liksom som CIC alltså. Nej, och jag, kan jag, se. Jag, ser, jag kan verkligen se hur marinkårs Cheferna bara slänger hattarna i vädret liksom, och ja, jublar. Ja, va? Det är ja. Står de ja ja precis alltså. mm, mm, mm. Ja, det blir fantastiska implikationer på det här, det måste man ju säga. Och, och när hon då är på väg in, halva inne i, inte i sig, utan eh, ja, halva en fot in i alla fall i, i Vita mm. huset på det sättet. Alltså. Mm. Ja, då skriver en Amjad Massad på X då att Jeffrey Sachs sa nyligen Efter Kennedys Kennedymordet så har det inte funnits någon president. Det har bara funnits liksom ja. Representanter för systemet. Ja precis. Alltså. In, inga självständiga individer. Och det ligger alla ja. fall en del... Sen vet inte jag Reagan. Reagan och... och... Nixon och fan man vet och, Vi fortfarande uh, inte uh, riktigt Nixon. Uh, uh, ja absolut. Uh, uh, alltså, helt, men jag säger ändå inte emot så liksom. Nej. Uh, uh. uh, uh. Och på hela den här tiden då, Elon Musk kan säger så här, och på hela den här tiden då så har uh, en, uh, ja vad ska man säga, olycka inträffat det är Donald Trump alltså. Och, och det här kommer inte systemet uh, Ja, en sån, tillåta en sån olycka igen och det är väl, det är väl helt eh, rätt då för nu faller systemet och det kommer inte, systemet kommer inte godkänna det här. Nej. Det, det är ingen idé att vi sitter och vänta på det alltså. Nej, Nej, faktiskt inte. Jag, och, och, och jag, jag ska väl säga så här, jag har hoppats och jag har trott att det inte ska behöva gå militärt så att säga. Mm. Men eh, som sagt det verkar sitta för djupt alltså helt enkelt. Jag har också hoppats och trott men jag ska också erkänna att jag alltid varit väldigt svårt att se hur det skulle kunna undvikas. Mm. Ja. Det är bara att hoppas det blir så lite som kommer undan. Men, vad vad fan ska man säga? Ja. Det får jag se. Ja ja. Och som sagt den japanska regeringen har avgått. Och... Och ja, nya kommer att bildas av Ishiba där. Och så har vi pratat om japanerna igår, eller i förrgår. Så, där, så ja. det behöver vi inte. Ja. Och Nej. Peskov han tycker att situationen är katastrofal för hela regionen. Och ja, vet... Mellanöstern då. Ja, ja precis. Mm. Och, och så ska det ju se ut i det allmänna medvetandet just nu. Mm. Som det ska komma en lösning ja. på det och innan lösningen kommer så måste det se katastrofalt ut. Nato har bytt befälhavare så har Sverige. Första oktober. Ja, och, och Japan på det, vi skulle hoppa över men Japan fick en ny och han ville bygga ett asiatiskt Nato. Just det. Mm. Mm. Men det tog vi upp i sånt. Alltså. Men det, det kan vi bra påminna om. Ja. ja. Och Julian Assange har hållit tal inför Europarådet. Och, mm. ja. Han var inte nöjd med Pompeo säger. Ja. Nej, precis. Mm. Och, men jag tror inte han... Så säger jag, ja. jag tror det är hyfsat regisserat. Man, man, kan, man kan väl säga som så är Om inte Pompeo hade gjort vad han anklagar sig för, för nu så hade inte Assange mm. haft något att klaga på. Så, äh, så kan man äh, uttrycka äh, det. Äh, äh. Ja, ja, ja. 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 Så får se vad we lie, we, we cheat and we steal. Mm. Mm. Och i samma som vi bar får ju säga Ja, visst alltså. mm. Men jag håller fortfarande på Pompeo och bar faktiskt. För jag tror det. De hamnar nog i en Garden of Heroes. För ja, men det också. kan du vara helt säker på. Och det gör Assange också. Alltså, så mm. det är alltså, Och jag tror Assange vet om det här också. Det tror jag också, ja. Mm. Men så alltså, säga, jag vet inte. Men alltså må han få upprättelse. Det är väl inte det som är... Ja, men, uh, hans person, upprättelse. Jag vet inte vad, vad... Det viktiga är väl förändringen. Mm. Ja. Det är inte han som person. Som är, för honom är han viktig några till och så där. Det är, det är liksom inte upprättelsen som är frågan. För någon. Inte för mig, inte för Conny, inte för någon alltså. Egentligen. Utan det Nej, man kan är... Säga, jag, det är inte ens för Assange att att han får upprättelse men det blir ingen förändring. Ja. Är det någon som tror att han är nöjd då med sin jävla upprättelse? Upprättelsen Förrän måste vara förändring. förändringen. förändringen. Det exakt så ja. Exakt, ja. ja. Det är ju förändringen i sig som blir upprättelsen är så. Ja precis. Och Borrell anklagar ungen för att undergräva Europeiska unionens enhetlighet. Chefen för europeisk diplomati beklagade att Budapest stödde det kinesisk-brasilianska initiativet mot Ukraina. Enligt Borrell erkänner EU uteslutande Zelenskyjs fredsformel. Och jag vet inte, det där EU, alltså vad ska vi med det till? Ja, det kan man ju fråga sig i det här läget, faktiskt. Mm. Mm. Det gäller det vanliga. Nuvarande form och tappning, Då ska man inte ha det så mycket. Men ändå, vi behöver strukturer för samarbete och samverkan mellan olika länder. Ja. Så ja. Men sen är det ju Borrell anklagade Ungern för att undergräva Europeiska unionens enhet. Jag har Stärker handen genom att anklaga Ungern för det? Eller? <laughs> <laughs> ah, ja, det är ju så. Ja. Det kan man säga. Mm. Det kan man säga. Och i svart då dyker eh, Maria Sakarova upp mm. alltså. Situationen i Mellanöstern är kollapsen av amerikansk politik säger Sakarova. Ja mm. men det kan man väl säga. Absolut, men... det är ju bara statens politik. Hör man, du, du APAC där, va, vad hör man inte något av dem för? Ja, det... Men kanske inte har något att säga just nu. Kanske de inte vill ha... De här tora-anhängarna eller tora De hade varit beroende. jävligt nöjda om de inte fanns. Ja mm, Samtidigt så utan dem så Ja då finns det inte så mycket ljud. <laughs> det är ett jävla problem de har det här. Göra sig beroende av mm. människor man egentligen inte vill ha. Det är inte så ja så det är konstigt. Mm. Ja det där är ju märkligt alltså. Ja Uh, ja i showen Meanwhile noterade en officiell representant för det ryska utrikesministeriet att det amerikanska utrikesdepartementet har förvandlats till granatdistributionsbyrå. Ja. ja, faktiskt. Ja, jag vet inte. Det, det, ja, det är omöjligt att föreställa sig något mer monstruöst när ett land än när ett land i USA tar på sig rollen som beskyder och främjar av hela regionens intressen förklarar, och förklarar ett land, Israel, som en allierad. Och allt detta slutar i en blodig köttkvarn. Köttkvarn som många karaktäriserar som folkmord förklarar hon att det är. Zakarova. Mm. Jag vet inte. Men för att göra allting bättre borta i USA så de har ju haft lite Lite uh -huh. oväder där. Har de nu. Uh -huh. Och då går Biden ut och säger att amerikanska folket måste skänka pengar för att göra en insamling. Mm. Men de ger bort miljarder med dollar till Taiwan, mm. till Ukraina, till Israel. Jänkarna ser inte detta. Liksom. Nej. Peter Eriksson gjorde en liten notis här. och... och... Granatdistributionsbyrå är ingen dålig beskrivning. Svensk inspirerad ordsammansättning. Nej, men det är nästan. Ja, visst. visst. Mm. Absolut, alltså. Ja. Eh, och här är lite halvkomiskt faktiskt. Jag vet inte riktigt varför de gör så här, men jag kan tänka mig. Eh, Biden gråter över att hans prestationer har glömts bort och att Harris och det demokratiska partiet har vänt ryggen. Den amerikanske presidenten är, är särskilt upprörd över att Camilla Harris ja, jag, jag skrev faktiskt Kamel eller Kamela i, på blocken. Ändå. Ja, okej. Okay. Men, ja, men jag vet inte, de gör det här återkommande när de skickar det här. Ah. därifrån det hållet alltså. så de, ja, de kan inte låta bli liksom. att förringa på det sättet. så alltså, att använda fel namn. Liksom. I, know det är jä alltså. I know the feeling. Jävligt ja, respektlöst. I know the feeling. Jag tänkte, jag låter bli det så tar jag upp det idag. Det är lite komiskt sådär. Och när vicepresidenten faktiskt pratade om honom under debatten med Trump verkade det som en förnedring. Harry sa jag är definitivt inte Joe Biden. Eh, när Trump försökte hävda att den amerikanska presidentkandidaten och, och, och den nuvarande amerikanska ledarens ekonomiska politik är inte är annorlunda. Eh, nej, jag vet inte vad man ska säga. Mm. Det verkar som men att det är... Det, det, det är NBC som skriver om det här. Jaha. Ja, det är NBC som skriver. Grejen är att det finns en artikel på Russia Today också om det här. Mm. Om just det att NBC skriver de här sakerna om kamelen och... Mm. Igen, förtroendet för, ja. för de där två där borta. I ja, men sådär va. Det ja. byggsla på. Ja. Och medierna skrev att det var över 400 raketer som flyger mot Israel. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Ja men media brukar ha koll vet du, de vet. Ja. <laughs> Jaha, order för attacken utfärdades av Irans högste ledare. Ja, varken presidenten eller någon annan kunde stoppa detta. under när han, han skrattar så. Lerbusigt två stycken sådana där med den klädseln. Mm. Och, och ser ut som de har suttit och kommit på och listiga små hyss liksom. <laughs> Lite I det hållet, ja. ja. Ja, det måste jag ju säga alltså. Mm. Ja, det måste man nog ge dem att de har också. Mm. Ja Jaha, Israel angriper inte Libanon, det befriar Libanon istället. Och Jag vet inte vad jag ska säga om det där. Det här uthållande... ja, det är så här, den, den som säger det, det är ju ja. alltså en snubbe som hyllar alla regnbågsrevolutioner i hela världen. Ja, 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 ja. Ja. Eller färrevolutionen Ideologen för färre revolutionerna och mm. ivriga hangare, anhängare av bombningar av Syrien, Libyen och Jugoslavien. Den franske filosofen och journalisten bernard henri Lévy. Le ja. Dog of war, trumma av kaos. Eminence... Ja bitterliberaler. liberaler. Ja. Horseman of the Apocalypse och så vidare. Alltså. Ja. Den blodiga direktören för Euromaidan, GAM och så vidare. Mm. Ja. Det är vad man skriver om honom. Det är lite sådär speciellt. Får jag nog säga. Ja. ja. Och sen... Så. Nu är han ju tydligen där han är jag har aldrig som som han förut. Men om man nu står och hyllar de här jävla färgade revolutionerna så det är inget plustecken i min bok. Men med det sagt så om han säger nu att de befriade, ja det är väl inte omöjligt om den djupa staten nu finns. Ja, men så kan man säga. Mm. Mm. Ja, eller var det var, var de som kämpade mot den djupa staten som sprängde? I man med. får fråga sig vad, vad är det han anser att Israel befriade Libanon ifrån här nu då? Ja, det vet jag inte. Mm. Den som har bråttom i alla fall det är Bibi Netanyahu. Han springer till bunkern för att den iranska attacken Misslyckas. Om, om det nu inte är en å i film Ja men nu, nu ska vi väl liksom, då? Ha bråttom till bunkern och, och då springer det en med och, och filmar. Mm. Mm. Jag vet oh. inte om jag tror på. Man kan ju säga att det är första filmen när han springer till bunken som blir filmad. <laughs> Det har inte hänt så många gånger. Förut. Han kanske aldrig har sprungit i bunker så många gånger förut. Så kan det mm. också vara. Det har aldrig funnits något att filma innan. Ja, han måste sätta sig i skydd alltså. Mm. Litar han inte på Iron Dome? Jag tänkte ju säga det. Har han ingen Iron Dome? <laughs> Nej, jag vet för fan alltså, hur det där funkar. Det verkar konstigt. Ja. Han, han, här, han men, har men, kanske det... bråttom till ett möte med Nasrallah när de ska... Komma på några kul skämt på slutet. liksom Kanske det. Kanske träffa Soleimani också. Ja, man vet ju inte. Kagoshi kanske är med på proven också. Men sen är ju som någon skriver här, någon Tina. Ja, Netanyahu som också kollar telefonen. Ja, för det är också han springer och kollar i telefonen. Han är bråttom att sätta sig i säkerhet och så kollar han telefonen samtidigt som. Jag tror han springer runt och Absolut inte. den går inte att peila in för dem. Ja, men... Nej men jag tror det är det som är, han har ingen kontakt, han springer runt och letar pinnar. Ja, Jaha, just det, så, så kan det vara, det, det har inte jag tänkt det tror jag. på. Alltså, det, jag kan är... kunna ringa den ja, ja, här. Precis. jag blir lite sen. Då. Ja, ja. Så kan det vara. Ja. Fick du just ja. det också? Håll an på bacon och äggen liksom. Mm. <laughs> <laughs> Småla lite bacon till mig. <laughs> Ja, men, hur alltså? Det är ingen fara som de alla, du får de allihop. Ja. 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 Euro Europeer protesterar mot nedskärningarna inom bilindustrin. Europeiska unionen har demonstrationer inletts mot ledningen av fordonsindustriföretag. Den första aktionen hölls den 16 september i Bryssel och de församlade krävde att Audi-fabriken inte skulle läggas ner så att de arbetarna skulle förlora sina jobb. Och, och, och det här verkar ju konstigt. Alltså nu visar det sig så här när det är översvämningarna i USA förstår du. Mm. Då, då det är det en massa saltvatten som kommer där och det visar det sig så här att om det kommer saltvatten på elbilarna kan de explodera. Ja, börjar brinna och explodera också. Skitpraktiskt helt enkelt. Och sådana jävla fraktar de till sjöss. Det är ju briljant ha. Den båten vill jag ha. Ja, nej, fan. Ja, ja. nu slår det ju inte så mycket vatten över bilarna på biltransportbåt. Det ska jag gå bra. Ja. Bilar som ja. inte... Påstår. Vans och valsen hade ju debatt alltså. Jag delade mm. i, i, ingenting. Men man, man, vad heter Therese Hultin i alla fall, hon eh, tyckte att det var väl knapp fördel Vans där då. då. Okay. Och Ja, alltså det var lite halvtamt sådär och det, det ska väl vara halvtamt också. Jag tror ju inte ens att Vans är ja, avsedda. Ja, jag, jag tror det ska vara lite sådär halvljummet. Det är liksom så det är ingen som riktigt bryr sig om där. det där. Det enda man kan notera det är väl möjligt då att den ena är kanske lite för hökig då så att säga. Och, och, och på grund av det så kanske han inte är lämpligt som vit president och den andra har så mycket skit i bagaget så det är olämpligt så det är, ja. ja. Det vet ingen hejd helt enkelt. Mm. Nej. Och ja. Och... Vi får väl se Men om USA inte får någon president och det är inte säkert de behöver. Då lär de inte behöva någon vicepresident i alla fall. Nej. Så. Ja. Och det verkar som att man har skjutit tompipor alltså eller tomrör. Mm. Och inte med stridspets. Mm. På Jordanien i alla fall. Ja. Det var jättekonstigt. Varför gör man så? Ja. Kan vi visa något? ja, vad ska man säga? Det... Mm. Och så tänker vi då på ABEC och luftrum. a det är artilleribekämpning. Mm. Faktiskt. Ja, det här är ju lite speciellt, det måste man ju säga. Ja, ja. Ja, nu börjar... ja det, det, det är ju lite. Det var länge sedan det var sånt här rörsel i Mellanöstern. Ja. Ja. Och förhoppningsvis så är det väl det här crescendot på hundra ja, år drygt av ja. en ond rot. Ja. Vi får se. Faktiskt. Och sen kom det en film, fick jag skicka till mig där, från 1967. Alltså den var så senare. Ja, jag tyckte det var tidigt. Ändå. Men tänkte du vara ännu äldre? Ja. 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 Men det är klart, det kan man ju Det är 67, jag menar, när går de från och Det är, bara det är ju bara 70-talet. Ja. Så, så man kan väl sänka sig att de här, det, de här ämnet var på tapeten 67 ja. kanske? Mm. Det kan man mycket väl tänka sig. Faktum ja. är med, med inflationen har ju varit på tapeten sedan 1913. <laughs> oh. Ja, som Tidigare, ett jävla, jävla bluffargument för... Ja, visst. ja Och om man tänker sig hur de kör i USA med extra, hur de kör med det där inflations... Ja. Ja. Alltså. Det är då jag tänker med stilla sinne, tack och lov för oj. Mm. mm Så alltså. Ja. Och Julian Assange tal där, det, det har vi ju klarat ut lite grann alltså. Mm. Ja, det målar framförallt framför det med Pompeo och, mm. och Bar ja. Han var inte nöjd med deras agerande. Nej. Det, och, och, det gjordes nog inte för att han skulle vara nöjd om man säger som så. var. spelas det ut Ja, men så. Mm, mm. Visa, Vita huset misslyckades med att förhindra en insats, av, eller en strejk av då 45 000 hamnarbetare. Och hela östkusten strejkade mm. Ja. Och den här och sagt, chefen för hamnarbeteriet, alltså. Han, får ju, han, han, han framstår allt mer som inte kanske Jimmy Hoffa i, i egen person, men i alla fall... Nej, med Don de då. Ja. <laughs> <laughs> nej, men det är ju så. Han sitter där med tjocka guldlänkar och, mm. det och, han, och... Han, han hade tidigare i alla fall då, en, en 67-fot, eller vad var det mer? Var det... Nej, 67 fots lustjakt. Ja, körde Så körde Bentley. Och... Och sen, sen, så, någon gång i tiden för några år sedan så var han ju, ja, det var lite klammeri med rättvisan. Det var någon maffiamedlem som, som äh, hävdade då att han satt i fickan på maffian. Oh. Men så försvann den här maffiagubben. Så hittade honom bakluckan. I, ja, i skuffen mm. på en bil och lätt oh. Oh. De de <laughs> <laughs> och det kom det mordet är fortfarande oklart oh. och han sitter oh. kvar på sin post. Ja, det är som det är. Oh. Oh. Men han lägger ut texten ganska mycket. Första veckan blir jävla liv i media. Så andra veckan, börjar känna. tredje veckan börjar vi snacka. Nu det oh. konsekvenser oh. det mm. hotar den hela USA. Nu gör det som jag säger här. Alltså. Ja, visst. Och sen, och det ska man inte glömma, det går åt andra hållet också. De, här de som exporterar saker dit bort. Då. Mm. Det blir ju lite tjurigt för dem med. Ja. Och igen, som jag sa i måndag, måndags, på andra sidan stranden här på deras öskus. det finns i Europa och Afrika. Då. Afrikas västkust. Mm. Ja. Och jag är rätt så förvisad om att när det kommer till Kadhammar så har han antingen fått ganska så oemotståndligt erbjudande eller så har han varit på båten hela tiden. Alltså. Mm. Det är lite något. omöjligt. Äh. Äh. Och... Han börjar mer och mer framstå som en av de få intressanta journalister vi har. läsvärda, ska man säga. Ja. ja. Och det här Och det är, ju är några av de här sakerna i, i den här texten som han skriver. Det är... Eh, ja, vad ska man säga? Jag har inte, jag har inte läst den. Ja, jag kan läsa, det finns några passager i det här som är eh, mm, anmärkningsvärda som vanligt. Liksom, så att man, mm. så att säga, eh, tänk, alltså ja, det här, när har de rätt att, att försvara sig då på Palestina? Egentligen, jag ställer ju så, frågan så. Alltså, vilken, mm. ja. Och det är en bra och, fråga. Ja. Det ja. mm. lär ju till nysning, Det är bara så. Alltså. Ja. Men... Eh... Han, han så att säga, När har någon rätt att försvara sig? då? Egentligen så, Det enklaste det är ju naturligtvis det mest smakliga. Det är ju en enstatslösning där alla boende inom den geografiska ytan har samma mänskliga rättigheter. Enligt en konstitution grundad på, vi ska jag säga, det Icke-religiös tillhörighet. Ja, det, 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 den geografiska ytan av det brittiska mandatet mm. Palestina skulle man kunna säga. Ja, om man drar lite bakåt. så här. Men, men så här, Under det senaste året har skribenter av alla kulörer skrivit hundratals artiklar om Israels rätt att försvara sig. Alla uttrycker alltid bekymmer över fredsprocessen. Artiklarna har ofta en paternalistisk underton eller snarare utgångspunkt. Den, den, den stipulerar att förutsättningen för fred är att palestinierna måste visa att de kan uppföra sig och, och går att lita på. Vi i den snattrande klassen, journalister, forskare, politiker, aktivister och babblande tyckare kan grotta ner oss i miljoner spörsmål från Balfour-deklarationen 1970 över 7 oktober 23 eh, till dagens eh, bomber över Libanon. Det är Lausanne, freden i Lausanne alltså. Det där 23. Och där har vi Wallenberg och det har vi Balfour också. Och bomberna över Libanon. Ah, vilka kan det vara inblandade i? Det är samma sak liksom. Det är meningslöst. Det blir aldrig fred genom att älta historiska oförrätter. Eh, nej, det blir det inte. Men man måste ha grunderna klart för sig i alla fall. Oh. Eh, Se bara på Serbien. Fred skapas genom tydliga avtal och viljan att gå framåt som Europa gjorde 45. Historiens mest lyckade fredkonstruktion som Putin nu försöker bomba sönder. Det, ja. Och han, hans, ja. Hans fråga blir så här, men det, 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 man, man får ta för vad det ja, han, han, Helt han, fria tyglar kan han ju. Min fråga är när har palestinier under ockupation rätt att försvara sig och med vilka medel? För den intellektuella hederlighetens skull bör politiker och ledarskribenter på viktiga tidningar som Aftonbladet, Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet och Expressen försöka att besvara den. N nu när vi under ett år med rätta upprepat Israels rätt att försvara sig. Ja, när kommer försvaret av Palestina in? Det kan du resonera om måste jag går och förviken, för ja. Det jag fan göra nu. Ja. Pumpalens, ja. Läns, ja, ja. Mm. ja, det är ju så. Det är en tradition vi har på myset. Så att, eh, ja, pumpa förfri, länsa förfri, piken eller läsa ja. förpiken. Som sagt, det finns många olika begrepp på det där också. Och hoffit värre, men inte i Sverige. Då det är Gateway Pandit som har delat. Det handlar om den här eh, presidenten. Här, som hade 76 fot var det inte, 67 fot segelbåt, alltså, och åker Bentley och så vidare. och, och Ja, det blir, då kommer det slå snabbt alltså. Då är ju sannolikheten för att eh, man ska säga öka krigstrycket samtidigt som man tar bort handeln med omvärlden via hamnarna på västkusten. mm Ja, man kan ju bara tänka sig vad det här kan komma att innebära. Mm. Det kommer att bli speciellt. Han ja. Ja. måste nog i alla fall tillträda innan den här inaugurationen den 20 januari. Det tror du var helt säkert. Jag, vem vet? Vad sa de, den här adoptionsfrågeutredarna? Ja. Kanske Sverige behöver hjälp förvaltningsassistans. Delar av förvaltningen kan överlåtas på främmande makt. Eller... Kanske inte just så jävla främmande den där makten. Äh. Och det kan man väl säga så här med facit hand att aldrig har den svenska befolkningen varit så väl insatt i amerikanska konstitutionella grunder som man är idag. Och det kan ju finnas en poäng, då, en pedagogisk poäng med att Sverige faktiskt förstår vad är rimligt egentligen med frågorna här med grundlagar eh, som vi har då och konstitutionsutskott fast vi inte har någon konstitution och, och alla de här grejerna. Och varför har vi inte någon konstitution då? Och eh, varför har vi en monarki för egentligen? Vad gör de där ens? Egentligen, vad ska vi med dem till? Ja, ja det är ja, så många bra frågor på ett, på ett längre resonemang. Ja. ja, sådär alltså. Mm. Och ja, ska vi nog, han delar av Maria med Luciano Pavarotti där. Mm. Ja, det är väl mörkt då. Mm. Snart... Men i gryningen. Ja, gryningen ja. Då blir det mera Puccini. Eller vad är det värde Värde Nej, är det det? Nessun Dormand. Eh, ja, ja vi... det, är värde, vänta, så... det är värde det. Är värde, värde. Ja, det. Okay. Ja. ja, faktiskt. Datorspel, ja. Mm. En utbildningsväg i det kommande. Ja, visst. Mm. Det är helt klart. Mm. Empire of the Sun, Going Down, där jag till Ja, mm. Empire of the Sun och Steven Spielberg. Ja. Mm. Japan. Andra världskriget. Jag har ingen aning. Jag har inte sett den. Jag att den är en Solen, film. Då. Jag den Solens, Solens rike. Den är värd och... Där så att säga det engelska etablissemang som har funnits där. Blir liksom... Tappar allting på något vis. Vilken tidsperiod rör sig filmen i? Andra världskriget. Mm. Den heter Empire of the Sun den filmen? Ja, det heter den. Alltså jag brukar undvika -filmer för jag... Ja, fast ja. samtidigt så, så... Indiana Jones där och, och vår fina upptäcktsresande. Mm. som skriver tal åt kung 1917. Borgårdstalet. Parlamentarismens införande där. Mm. Jävla parlerande, helt enkelt. Eller jävla snacken. Ja, Konstigt. Mm. mm. mycket mord. Ja... Ja, faktiskt alltså. Mm. Sven Hedin, ja, Sven Hedin-institutet. Och så ska jag inte säga Anne Narbe, Nej, Jag får inte uttala det så. Hörde ni det nu? Jag gjorde ju det i alla fall. Var det inte det så? Nej. Ja, faktiskt, det där är lite speciellt. Mm. Och som sagt eh, Mark Rutte och Mikael Claesson. Mm. Och, ja, Hon tillträdde samtidigt som Iran officiellt deklarerar krig mot Israel. Ja. Mm. Mm. Nästan som vore det i oktober på något sätt. Mm. Ja. Och då har vi ändå inte sett några ryska ubåtar ännu. Ja och det verkar vara uppe det här med sykes BK till och med Karlhammar och, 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 och ja. Faktiskt ja. Det verkar så, det verkar vara uppe och roten till det onda. och Jag, ja, jag tog upp det där senaste om det här med sykes BK i onsdags då. Mm. Ja. Och Freden i Roussaine har ni hört någonting om? Gustav Oscars små resor? Och... Så vidare Börja ner i Asien och sluta ah. i Turkiet. <laughs> ah. ah. En ny japansk premiärminister som vill bygga ett asiatiskt Nato. Jag vet inte om det här... Är... Det verkar vara saker som går igen. Ja, mm. ah. faktiskt. Det sägs ju att historien upprepar sig och det gör den väl också i viss Ja, intill dess man har förstått den och kan ändra på beteendet. Mm, exakt så. Mm. Exakt så. Ja. Och då kan det ju krävas att den tekniska utvecklingen kommer. Ja, blir bli så Åsa mm. Smedberg frågar om det är slut det är snart när Iran förklarar krig mot Israel. Och, ja, det kan vi väl säga så här. Det kommer att vara krig så länge det behövs. Ja, så kan man säga. Och sen då? Vad är det som det ska vara slut på? Ja, så vi kan återgå till det gamla. <laughs> det blir inget med det. Håll inte andan, säger jag, va? Ja. Håll inte andan. Men slut är det när du som individ dör. Är det slut. Ja. Fram till dess så är det en evigt pågående process. Ja. Sen kan man naturligtvis ja, bedöma då att det är ett avslut på den händelsen. Och det var, men... Ja, det är ju faktiskt. Det är bara människor som gör så. För resten av skapelsen så verkar det vara en, en pågående process. På ja. Så också. Livet är en pågående process. Mm. mm. Det, är det. det beror på... Frågan är om inte döden är det också. <laughs> ja, ja. Det är så. Ja, det är hur ja. som helst så finns ju inget liv utan bud. Nej, men så är det också. Containerfartyget ja. Flygande fisken 1 korsade vägen från Sankt Petersburg till Kina på rekordtid. Ja, det är annat än... Flying det är annat fish. Än, ja, va? The flying fish. <laughs> ja, visst. Alltså. Det är annat än om det alltså. Det här är ett rekordstort fartyg. Ja, visst. Ja, rekord vad gott det möjligtvis, annars är hon inte så jävla stor. Alltså. Ja, jag vet inte gullig den här. Hon ja. de tog strax under 5000 000 TU. Det... Ja, de här största containerfartygen, det låter ju Aha. Tio gånger stort. Ja. ja. Ja, det här är en viktig händelse i alla fall som direkt berör ja. utvecklingsutsikterna för ryska Arktis eftersom den traditionella rutten genom Suezkanalen tar 15 dagar längre tid. Alltså trots de uppenbara fördelarna billigare logistik och navigering i vänliga vatten har företag i den globala södern inte ofta använt den norra rutten då för nyligen. Och de gjorde det chartrade de relativt små containerfartyg med en kapacitet på upp till 2000 EU då, är en måttenhet inom logistik, lika med 20-fotscontainrar. Alltså. Mm. Ja. ja. Fungerar bara på sommaren, säger Anders W. Björkman. ja, det är väl... ja. Man kan väl säga att de var byggt ganska så kraftiga jävla isbrytare så. Ryssland. Ja, som... av ja, ja. Så ja. ja. och är det dessutom uppvärmning på gång på planeten, vilket jag inte säger att det är, mm. det, det vet jag inte, men då. Mm. Då lär det inte bli mer is där uppe i alla fall, om det är på det sättet. Ja, och, och 86 år sedan då, september 38, så träffades ledarna för Tyskland, Italien och Storbritannien och Frankrike i München. Ja, sådär. Och jag vet inte vad man ska säga i det här egentligen alltså. man, man får väl eh, kanske tänka på att den djupa staten finns alltså. Och fanns då också. Mm. Där har du ju hela bristen i den officiella historiebeskrivningen. Ja, det, det blir ju lite haltande där. Och, och. Även om det så att säga, sägs ha skett saker. Så. Ja. Men det var ju några som åkte dit på ansikten till världskrig. Då så Då är det väl avklarat rättvisa skipan. Nu vänder vi blad och glömmer bort det här. då, då. Ja. Mm. Eller inte. Ja, eller inte. Eller inte. Eller inte. Ja, och så har vi kommit till den där kränkta kritiken från besökare. Dagens Nyheter-artikeln som vi tog i början där. Vi har kommit till igår då. då så här, så vi... Men sen är ju Ian, han är flitig som vanligt. Han skriver, är det inte en bra grej att bli starka känslor? Ja. Bara den som upplever de här känslorna inte går att styra och låter sig bestyras. Alltså. Det, det är helt garanterat. Det finns inte en enda människa som har dött av att uppleva en känsla. Nej, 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 Hur intensivt nej, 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 nej. de än upplevde Och ska du ta, ta dig igenom en, en känsloupplevelse så, så intensivt som möjligt tills du kommer ut på andra ja. sidan. Och, och ska vi ta lite, vad ska man säga, vad är det här? Garghumor? Lyteskommit kanske? Det är Erenkrona som är författare. <laughs> <laughs> vi kan väl säga ja, att det är en Han är ju tapper. tapper liksom. Ja, ja. Han, han, det är en otacksam uppgift den, Mycket kan alltså. Mm. Väst behöver en tydlig strategi för att freda Ukrainas självständighet. Den bör involvera stöd till oppositionella i Ryssland. Jaha. <hör> mm. Vladimir Putin. Sa... <hör> Men det finns ju inga sådana alltså, för de har ju Putin låst in allihop. <hör> ja, eller hur. Eller hur gör en som diktator egentligen? Han håller diktatur liksom. Mm. Ja Vladimir Putin och hans omgivning förstår att Ryssland inte kan vinna kriget mot Ukraina så länge stödet från väst består. I avvaktan på att den politiska utvecklingen i USA och Europa ska anvisa en nödutgång accepterar man det alltmer kostsamma utnötningskriget. Allt för att undvika att förlora. Jaha, jag vet inte. Ja, nödutgång Jaha, ja. Ja, det är konstigt. Alltså, han vill ju uppas, men han kan inte nu. Förstår jag det rätt? Alltså? Ja. Ja, ja, men trycket är hårt mot Ukrainas försvarsmakt vid de olika frontavsnitten och de systematiska ry ryska bombningarna mot civila tär på motståndsviljan. För Ukraina gäller alla krigets moment, landets överlevnad och, och framgångarna är ofta spektakulära. Men att vinna i kriget räcker inte, Ukraina måste också vinna freden. Vinner man kriget så är det väl fred då, då är kriget slut och det blir fred. Då man väl vunnit freden eller? Ja, ja jag, jag vet inte riktigt hur han tänker att... Eh, han kanske menar ska, att vi ska Ukraina... Måste kanske ha så att säga, den stora delen av det moderna kriget, alltså informationshanteringsdelen, måste ha folk med sig. Det räcker inte bara med den kinetisk militära verksamheten, att man vinner i den liksom. Du tror han har mm. tänkt så långt? Kanske det, det ser ju nästan ut så i alla fall. <laughs> ja, eller så kanske någon ja. som tänker åt här. Ja, Ryssland måste möta ett väst som inte tillåter att Ukraina besegras militärt. Nuvarande strategi som präglas stödet från väst att förena militär hjälp och ekonomiskt bistånd med löften under hand till Kreml. Jag tror det, för det ser precis ut som att förena militär hjälp. Det handlar om kinetisk militär verksamhet. Ekonomiskt bistånd ser ut att handla om ekonomi och, och, och löften under hand till Kreml. Ja, det, det ser väl... Lite grann ut som det handlar om information på något vis i alla fall. Mm. Att inte eskalera leder inte till fred. Ja, det är dubbla budskap som medför att Ryssland bombar vidare och rekryterar ny kanonmat till gamla frontavsnitt. Det är hög tid att väst formulerar en transparent strategi som förenar den militära, ekonomiska och politiska dimensionen. Eh, Ryssland måste mötas av alltså ett väst som inte tillåter att Ukraina besegras militärt, som ger tillräckligt stort ekonomiskt stöd för att makroekonomisk stabilitet. Då. Ja, och vapeninköp som beslag tar ryska tillgångar för att kompensera för den ryska förstörelsen. Jag vet inte, det är, liksom, det är inte så liten sugeri suger i här. Alltså, I strategin ska också ingå att använda sanktionsvapnet för att i en fredsuppgörelse långsiktigt säkra Ukrainas fullständiga suveränitet och oberoende. Ja, realistiskt sett är ingen bestående uppgörelse med Ryssland möjlig så länge som Putin sitter kvar. Ja, det, det kräver att Ukrainas territorium återställs, men också att landets politiska integritet återupprättas. Landets rätt att välja sin väg i säkerhetspolitiken och i det europeiska samarbetet utan rysk inblandning är, är minst lika betydelsefullt för en hållbar fred. I Ukraina förstår man det här och medlemskap i EU och Nato återkommer ständigt när ett framtida fredstillstånd diskuteras. EU har hittills levererat politiskt Nato har inte kommit lika långt som EU. Bägge behövs för att erbjuda Ukraina medlemskap som också trygga Rysslands västgräns. Ja, För Ryssland då menar han naturligtvis. Ja, mm. man, ja. ja man kan ju skriva så. Trygga med Ryssland. Ja, ja visst kan man göra. Ja. Realistiskt sett är det ingen bestående uppgörelse möjlig. Alltså. Konstigt. Ja... När, när det är sagt, eller man ja, säger så här... Alltså, eller någon, så länge som Putin är kvar, eller någon i hans förbrytarkrets tillåts ta över. Ja. När det är sagt måste en realistisk politik gentemot Ryssland ha som mål att landet kan genomföra en demokratisk transition fredligt och utan att kollapsa ekonomiskt och politiskt. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. Mm, det kan inte vara kan så att, Nej det kan det inte vara. Man kan säga att det här är väl en artikel för de mer medvetna människorna. Ja precis. Mm. Det här är väldigt sådär. Um, ja. Jag tuggar man i det här utan att känna skitsmaken. Då beklagar mm. jag. Mm. Geopolitiken är mer komplicerad. Än det, här. Alltså, det handlar om militär styrka, ekonomiska resurser och politiskt vilja. Allt detta är västöverlägset Ryssland. Den ryska allmänheten som oroas över nationens fortsatta sammanhållning måste få klart besked om den verkliga nöd, var den verkliga nödgången finns, liksom att den leder ut i ljuset. Ja. Ja, man vet ju inte. Och det andra Airborne Division, alltså, och, ja. 82 second airbody. Jag gillar övergången. Ja, man vet ju inte. Andra. Ja. Den har mm. inte Kamelis eller Underlys Underlivsporslinis kallat in? alltså. Mm. Nej. De Det har de inte. Den har varit inkallad i allt från eh, första världskriget till... Ja, oh, jag vet inte. Alltså till, Däremot så hörde jag att det skulle skickas nationalgården nu. Var det ner till Mellanöstern? Jag känner inte svära på men någonstans mm. utomlands. Men de har jävla problem hemma som sagt på med den här orkanen och inga pengar och ingen nationalgård. De får sin optik där borta. Det får de. Mm. kan man säga. Mm. Ja. Men är ärligt talat, skulle Kamelen få en enda, eller Demokraterna få en enda röst i valet så... var ju förvånansvärt efter det. Ja, det, det. Men, uh. Sen kommer det en massa äh, grejer om äh, valsen där. Alltså, han är också kopplat mm. till det där äh, ja, det här, kommunistiska. Det här, Kinas, Kinas uh. kommunistiska parti däremot. Kamali som var ju medlem i det sovjetiska mm. kommunistiska partiet. Mm. Jag tror de här politiska kuliss ska upp samtidigt med ja. religiösa Ja, men det tror jag också. Mm. Det är så. Ja. En, interaktiv, en interaktiv karta med alla krig genom historien för två, till för 2500 år sedan har dykt upp. Alltså. Ja, det är ju konstigt. Det verkar ju... Vi befinner oss på något vis i den här, fast ändå inte. Alltså. Mm. Mm. Ja, jag vet inte. Nej. Nej. Det inte Nej, det vet vi inte. Och Israel hittar varenda ledare ja. för i, i Libanon men de kan inte hitta gisslan på, i Gaza. Nej. Tänk, alltså. Mm. Kan det vara riggat, där här, tror du? Det är ju svårt att tro, alltså. Ja. Nej, Nej. Kan, det kan det inte vara riktigt? Någonting som var lite intressant med den där... Jag hittade han på, på, på X, då, den här snubben som lägger fram det här resonemanget mm. på ett jävla bra sätt, och så där, lugnt och fint och, övertygad och så där. Inte en enda reaktion fick jag på X på det. Det där blev skuggbannat så det bara skrek om alltså. det. Det var inte världens massa konto, men det är oerhört sällan det inte blir en enda reaktion. Ja. På Arja, det, det, nu är det konstigt. Alltså, försvarsmakten vänder och, och, och skaffar TikTok. Va? Och, och Nu kommer jag inte ihåg vem det var som delade, men det sig i alla fall Det delades på SVT. I alla fall. Men Facebook reagerar så att ditt inlägg kan bryta mot våra regler om våld och uppvigling. Alltså. Ditt inlägg liknar innehåll som vi har tagit bort eftersom det bryter mot våra communityregler. Du kan ta bort inlägget nu och undvika potentiella begränsningar av kontot. Så jag tog bort det där och gjorde, och så gjorde en kopia på det först. En skärmdump. Alltså. Ja, konstigt alltså. Och, och det här är ju väldigt märkligt då kan man ju tycka faktiskt. att TT ja. rapporterade det här också, men det var tydligen inte var min Facebook-sida Facebook-sida. Ja, de där nej, oh, in och algoritmerna, de är mm. lite sådär med någon, alltså, ja, men lite så. ja, ja. Mm. ja, ja. Ja. Det, mm. det är väl också ett sätt naturligtvis, för att folk att reagera på? Mm. Så är det också. Så är det också. Mm. Och, och Sidas avtal skjuts, så uppsägningar de här skjuts upp. Och undrar vad det beror på. Hörde. Det kanske är som mer så betalningar så som ska följas. Man vet ju aldrig. Nej, man vet ju inte. Det är 17 mm. stycken är det som, i alla fall. Mm. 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 Och De, talar att, ja, de säger ju bara att det kommer skjutas mm. upp. Inte sådär. Ja. Då får ja. man fundera själv på. Varför ja, mm. det skjuts upp om de inte talar om det. Och sen är det den här. Äh... Men sen hon kommer det. Hon kom Fy fan vilken korrupt regering vi återigen fått. Det började ju ganska bra, men SD lyder nu väldigt bra. Fy fan, åh. Så jävla förvånande. Man kan väl säga att ställde man sitt hopp till något politiskt parti, då lämnar man fan bli besviken mm. också. Ja, men lite Tyvärr. så, va? Faktiskt. Så ja. Mm. Och John Deere där. Tyckte ja. Trump skulle beskattas lite grann. Ja och sen dela hela kitten Men det gäller ju inte bara nu är det Men mm. dela ja. just det där liksom att du kan ju inte laga dina grejer själv längre. Det är ja. ju exakt samma som, som bilar och sånt. Du kan ju fan inte ens byta glödlampa på en längre. Och varför är det så? Därför att de ska skinnslå dig på dina enda jävla kronor. du har. måste lämna in på verkstad. Mm. Ja. Det handlar om kontroll också. Ja. Moskva svarar i alla fall Sundsvalls tidning. Eh, bara för att man ska ha klart för så att... Eh, ja. Den, Vi bryter inte mot sanktionerna. Mm. Vad fan ska man säga egentligen? Alltså? Ja... Gör de inte det så gör de inte det och då finns det inget att säga. Mm. Ja, men det är igen då det, det klagas då över att de tar ut eh, pengar och en vinst och ägarna. Så där. Men mm. hallå eller? Är det är det företaget till för. Generera vinst till sina ägare. Det är så ja. jävla konstigt att de plockar ja. ut det. Speciellt dessutom om det förs diskussioner i landet där fabriken ligger om att eventu eventuellt nationalisera den här jävla fabriken. Alltså, som ägare hade jag plockat ut varenda spänn i det läget. Ja. Liksom, ja. och sen, nu är det ju li nu är det lite större än så i och med att det är... Ja, ja, precis. Alltså, det det men liksom finns det, utmärkta ja. möjligheter att köpa bra pengar för dåliga för mm. ryssarna om svenska politiker är sådär jävla handikappade i huvudet. Liksom. Och, och, ja, det var, som sagt, men det här lär ju vara genomgånget och klart då. An, Ups, Ann Linde slugigt, ja. förväntades eh, samarbeta på bästa möjliga sätt. och Jag tror att det redan är samarbetat och klart i den delen. Det handlar om folkbildningen. Alltså. Mm. Och vi har blivit en penningtvätt åt Moskva, säger man här. Och, ja, ja, det är ju... Säger en anställd på, på... Man kan säga att Sundsvall är ju rätt så beroende av Kubal och SC och Ortviken och det här. Och, ja. Jag undrar om man har råd verkligen att... Och... Racketbist, mm. alltså. Inte. Ja, utdelningen. Ja. Mm. Men jag vet inte liksom vad, vad man ska säga. Och bara att facket då är med på... på... Vad har de där att göra? Jag menar, är det, det verkligen... Kan, man, kan, så... ja, ja. kan det, kan det sägas konfidentiella saker på sådana här styrelsemöten då till exempel. Och om så är fallet, är det säkert att fackföreningsrepresentanternas professionalism och lojalitet ligger i linje med Kubals ägares önskemål? Nej. Bra, frå bra frågor. Ja. Mm. Och, och jag vet inte riktigt vad man ska säga. Nej, de kom, de där hamnar man och... ganska Ja, är det ja. Man, ja alltså, man, man kommer fortsätta investera i Kuba och stödja svensk ekonomi som tillhandahåller jobb åt lokalbefolkningen. Man säger man då från Rusals sida då. Och det kanske den svenska lokalbefolkningen ska ta till sig lite av alltså. Ja, det tycker jag. Mm. De, kan, de har inga problem med att ta till sig att man måste tänka på jobben när det gäller svensk försvarsindustri. Ja... Jag vet inte. Stefan Hultman, Hultman är klubbordförande på IF, IF Metall på Kubal sedan 28 år och han är kritisk till politiska utspel som riktar sig mot Kubal och det ryska ägandet. Man kan undra om de politiker som eh, inte själva ställt till situationen, om man hotar med förstatligande som de har gjort, så kan, det är kanske inte förvånar att ägarna tar ut pengarna i bolaget. Det är inte alltid klokt att mm, vad i förväg om man ska göra, säger han. Och, och Rosalind är störst i världen med sina 42 fabriker och det är aluminium som produceras i Sundsvall är mindre än 3 av bolagets eh, produktion. Ja, då kanske man ska skänka bort det helt enkelt om det är så litet. Ja, jag vet inte. Det är jättekonstigt alltså. Och, och att det här. Moskva skickar liksom brev till Sundsvalls tidning. Det är ju jävligt speciellt får man nog säga. Det får man nog säga. Det händer ju inte varje år. Det tror jag inte. Det tror jag inte har inte hänt så många gånger. Nej, nej mm. faktiskt inte. Faktiskt inte. Det kan vara första gången. Det kan, det kan vara nog det någon första inte. gången i alla fall. Ja. <laughs> så. ja. Halva balansräkningen och bolagsnummer som saknas. Jens Nylander hittar 100 000 fel i årsredovisningar registrerade ja. hos bolag. Ja men vad fan alltså. Sverige, Sverige, fosterland. Ja, eller hur. Alltså. Ja. <laughs> Vilket jävla fuskbygge. Rötan går ut. Är ja, det är bara i så. Ja. Ja. Det har vi Och, konstaterat. Ja. Och Raul Wallenberg, vad hände egentligen? Mm. Ja, där tog vi upp nu senast. Mm. Ja. Mm. Och sen Hashem Safeddin har vi valt till ny generalsekreterare för Hezbollah. Ja, han som var släkt. Han är släkt med Hassan Nasrallah och hans son reser ju med dottern till den iranske generalen Soleimani som dödades av... Man kan säga mm. att eh, det blir inga, ingen allmänhetens fria åkning inom den här organisationen när han är där. Det är, så, ska man, fucking, så ser det ut lite grann. Ja. Mm. Det, man... det fria programmet verkar stängt. <laughs> ja, exakt alltså. Ja. Ja. Nej men så jag tror vi har varit runt nu faktiskt. Ja. Och, och det, det börjar ju bli dags och klockan är nu 2.16 så det är absolut. Mm. Alltså ja, den är inte. Ja den är nästan 14.29. Vi har gått två timmar och 16 minuter. 2. Ja kära vänner det största av tack naturligtvis och eh, ja jag vet hur glada ni är för att vi håller på så här och sitter och tjattrar med varandra. Det är ju roligt att se att ni tycker om det faktiskt, det måste jag säga. Ni är, ja det är det, det är ju. Faktiskt, det är gott alltså. att slippa tåla för döva öron. Det är ja så men sådär, det, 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 ni är, det är fantastiska. Är det. Det tycker jag verkligen. Men med det sagt, Jäkrat. så hade det varit döva öron ja. så hade jag fan pratat ändå. Det ja, det, jag har tränat mycket för döva gjort. Så jag, mm, jag så jag uppskattar jag det här det. så mycket mer därför tycker jag. Ja... ja. Eh, vi hörs och syns igen på fredag och senast. Ja. Senast. Ja, precis. Men, men det vet man ju inte. Det kan ju bli mer. Man vet ju inte. Det kan ju bli mer dramatiskt för varje dag som går. Man vet ju inte riktigt. Ja. Nej. Men den här mm. veckan har det i alla fall varit mer dramatiskt än den föregående. Fast vi, var... vi har bara hunnit med två mys. Ja, ja faktiskt. Oh. vi det var halvvägs, men ändå varit mer. Ja, ja. Men nästa oh. vecka lugnar ner sig. Det var vi ja, lugn, med ja. den här veckan. Så. Precis. Mm. Mm. Kära vänner, vi önskar er en trevlig piglördagsafton och sen hörs vi alltså som senast på fredag. Ching. Absolut. Sim